you cannot die Första april Conny! Ja det du! Det <laughs> ja vi är redan igång så fortsätt med det. <laughs> ja det <är> misstänkte jag <laughs> att eftersom du sa första april. Första april ja! Ja. Skämtet fortsätter. Det kan man säga men nu börjar det fan hända grejer alltså. Nu börjar det bli på allvar, inte så Nej, med Stora artiklar i, i Dagens Nyheter om John Bolton det är inte det sämsta. Mm. Där det... står han med sin mustasch. Oh. <laughs> Den gamle Trump-kompisen som plötsligt blev en av hans skarpaste kritiker. Ja precis. Ja, mm. jag vet inte vad man ska säga längre. Ja, I alla lägen i alla fall. Det, för vi, ja. får du komma på det för vi ska prata om det. Ja det ska vi. Det ska, det ska vi. Mm. Ja, Efter att du har berättat vad det är för datum och sådär. Då. Ja, och sådana där grejer måste vi göra också. Och, och Vi kan väl börja med det, så, så har vi börjat någonstans i alla fall. Och Ja, hörru du. Första april, den fjärde månaden alltså. Mm. Ja. 2024. Så är det. Och, och, ja, utan att för den skull försöka göra sig märkvärdig, känns det nästan som att är det någon gång det har funnits fog för att säga det som vi har sagt rätt många gånger, den här veckan Eh, förefaller <går> kunna bli mer händelserik än en föregående. Och den var ändå rätt händelserik faktiskt. Den mest ja. händelserika hittills. Jo, vi faktiskt räcka mig så långt då att, eh, som att eh, april. Ja. ja. Något fruktansvärt händelserikt. Ja men det, det, tror, jag också. det tror jag också. Ja. Det är svårt att tro att den inte skulle bli det som det ser ut. Och Jag vet inte, du delade väl in den här i, i något diskussionsforum där? och Det trodde jag väl aldrig att jag skulle upp till, eller Klaus Bernpänter där alltså. Det var väl mm. inte vad jag trodde. Alltså. Vi har haft rätt jag mycket... har vi aldrig hört talas alltså, Nej, men Vi har så. haft en och annan animerad disku... diskussion. Vad förvånad om... jag blev. Ja och om monetärmekanik. Va? Han är lite grann åt mm. skolan lag. men Men det, det kan jag äh, glatt lämna därhen nu. I, med, med det här senaste utspelet. Det var ju inte bara... Lite... En var lite grej var lite konstigt. Det var väl när McGregor Mac kallade, kallade honom för Bernt, va, tror jag. Tyckte jag hörde det där och jag tänkte vad de fan det där var konstigt. Är är han heter Klaus så vet jag känner till. Okay. Han och och, och, är ni, så att säga verserad och bra på många sätt och vis. Sådär mm. och, och det här blev väl som man säger som så mer eller mindre klockrent med avseende på vad som saknades. I, i. <laughs> <laughs> han kan det där Ja, det var inte utan ja. att man tänkte sig att Klaus hade också läst igenom vad som skulle sägas. Det måste Fack. vara så nästan. Ja. ja, det måste nästan vara så. Den, han har i alla fall inte jättemånga eh, globala oligarkfamiljer mellan, att välja mellan i hemlandet. Det tror jag inte. Är. Nej, så, så är det Olyckligt. Så jag var väldigt att ögonen började rinna helt plötsligt där i fartvinden. Ja. Jag, jag tyckte det var något som slog mig, in. det var ju slutet. MacGregor mm. säger det att eh, någon måste stå upp mot det här jävla avtalet vi har mot USA. Mm. Det var ju bara undertecknad av försvarsministern mm. Ja. Amerikas eh, försvarsminister. Mm. Och Det tyckte inte ja. han var högt nog. <laughs> Nej det tyckte han inte. Men, och det kan jag nog förstå. Jag kan jag väl köpa det också. Sådär, men mm. eh, jag tänker med stilla sinne att det, det är väl ännu bättre om USA lämnar och Sverige blir kvar. Va? Och då har vi fortfarande avtalet med USA. Mm. För ja, trots ja, jag, att, det där, att det där avtalet det är bra i det stora hela, det råder inga tvivel om för mig. Ja, för trots allt så handlar det mycket om det svenska rättssystemet, är en fin låt som vi kommer till också i det här. Mm. Så, som, och, och melodin I'm an astronaut också kom det <laughs> Och med sådana här små alver som sjöng och i stämmor. Och så där, det var jättetjusigt gjort. Alltså, jag jag förnimmer AI. Liksom. Ja, jag är inte helt säker på det. Ja, det är inte jag heller i och för sig. Men det, det är otroligt bra. Det är mycket bra grejer som händer nu alltså. ja. Men vet du något som är bra och som jag är helt säker på? Det är att vi ska tacka folk för att de finns helt enkelt. Ja, jag tror de det är en av de främsta grejerna. <laughs> det tycker jag är en bra grej att tacka för faktiskt. Det är inte så lätt. Det mm. gör man knappt själv längre så. Alltså. Nej. Mm. Äh, och ja. Jag vet inte. Det är otroligt att få uppleva det här tillsammans med så många människor som har, ja vad ska man säga, förvärvat så mycket visdom. Det är otroligt. Ja. Det är otroligt. Ni ska ha det absolut största av tack för det att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och mm. eh, ni ska naturligtvis ha ett enormt stort hjärtligt tack för gåvor på Swish och på Patreon. Tack för att ni fördjupade er på KarlNorberg.se och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och mm. ja. Vi kan väl nästan eh, åtminstone lägga i halvfart framåt på båda. Och eh, Jag är styrbordspropeller och du är babordspropeller. Ja. Okej. Okay. <laughs> men vi måste ju finnas i centrumpropeller också. Ja, är... ah, jag vet inte, men de verkar så svåra med bladen de där som sitter i mitten. Ja, ah, ah, ah. Det är sant. Det är, sant, ja. Ja, det är lite olika det där här i världen. Men en, en som alltid är lika här i världen och det här är så lika så det är inte klokt helt enkelt och det är aprilist faktiskt egentligen. Och det handlar om Kim Jong-Un alltså. Och han hävdar då enligt Washington Post och det verkar ju sådär lagom. Men ändå alltså. Han kallar Joe Biden för en rabiat hund alltså som förtjänar att bli slagen till döds. Nu vet ju vi att västerländska medier är oerhört noggranna med att hålla sig till en relevant beskrivning av verkligheten när det gäller Kim Jong-Un. Framförallt alltså ja, med... honom. Ja, precis. Alltså. Han hade ju slagit, eh, ja, första golfrundan hade han, gickan på det var nästan ihåg. minus ett slag. Ja, ja precis. Ja. Och, och, och ja det var ju alla möjliga grejer. Alltså. Jag vet så... inte, var, var det inte Nordkorea som åkte till solen också? På natten då eftersom det var kallt. <laughs> ja, ja just så kanske det var också. Ja, ja det kan ja. vara rätt det. Alltså. Mm. Men jag vet i alla fall att han avrötte någon släkting där, ett nära släkting också. Ja. Genom att spänna för han framför en, ja, en 57 mm automatkanon. Och skjuta sönder honom lite grann. Mm. Som med han. Det blev ett ventilationshål i skjortan helt enkelt. Ja. Ja, det kan man säga, ja. ja Men jag vet som sagt inte med sanningshalten i det här men det, det vore väl i så fall ingenting som avviker från det normala när det gäller vänska, västerländska Nej. medier Och det kan ju kanske möjligtvis finnas en poäng med det då. Det är inte, för, det är inte första gången de håller sig liksom, sådär, lite svävande Nej. eller Ja, Yvigt i förhållande till verkligheten i alla fall i sin beskrivning av den samma. Så är det. så Den där han tog av daga med kanonen så det är spektakulärt. Jag undrar om inte han dök upp igen efter några år. Utan ventilationshål. Ja. Jag har ja. svära på det. Men... Jag för mig det var så också faktiskt. Men så här, ja, jag, svär, jag kan inte svära. Uh, nej det vet det... inte jag heller. Nej. Men som sagt. Men har man sett Conny Gladgubb med blink alltså? Mm. Mm. Det, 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 och Det handlar naturligtvis om vår favorit John Bolton eh, och han är inte säker på att Donald Trump som säger att han älskar Sverige vet var Sverige ligger och dessutom vet han var Eriksson ligger också. Men, men det kanske inte hör dit riktigt. Nej, nej, Kanske inte det nej. Ja, man vet ju jag, inte. Jag, vi vet ju inte det. Sådär. En, en ja. sak vet jag. Jag gillar hans namn Bolton. Bolton. Oh. Oh. Det är en term i mc så kan vi säga. Ja, Ja, Bolton, du köper färdigt vad ja, svenska ja, ja, och... Ja, lite Bolton. Ja. Mm. Bolt Bolton då, han har gått från att vara eh, Donald Trumps säkerhetsrådgivare till en av hans skarpaste kritiker. och Nu varnar han för ny tid med Trump då. Och, och det är ju väldigt vad han lägger ner tid och energi på det, alltså och liksom snacka ja. mot det. Ja, ja. Dessutom, han, hans yvigheter är ju som sagt det här med kollegiblock och såna här grejer som han vänder åt <laughs> fel håll och allting. Det, det är som det är helt enkelt nu. Mm. Vi är illa ute. <laughs> Uh, Bolton han tror att den tidigare presidenten kommer att äventyra USAs allianser och falla för smick från ledarna i Peking och Moskva. Och, och, och utfallet kan jag väl tänka mig, så att säga, kamratligheten den ska vi nog inte betvivla allt för mycket. Nej, för den, den kommer nog att uppstå eh, ganska... Det kommer nästan bli som så här eh, na, fi, taffelmusik och rosa skimmer över hela den grejen. Alltså. Trump... Ja, alltså gemens, gemensamma intressen har en ja. tendens att gå åt det hållet. Ja. Trump kan mycket lite om resten av världen, säger John Bolton. Ja, Sverige har precis gått med i NATO och på ett hotellrum i Washington sitter en man som är ganska övertygad om att Donald Trump vill dra sig ur. Jag tror han vill ha ett utträde, säger John Bolton, som var Donald Trumps nationella säkerhetsrådgivare under 17 stormiga månader, från april 18 till september 19. Vid tillträdet betraktas han som ännu en av Trumps kontroversiella värvningar. En neokonservativ krigshök och representant för bombhögern som låg bakom beslutet att invadera Irak 2003. John Bolton hade ett förflutet som FN-kritisk FN-ambassadör och talför kommentator på Fox. Så, eh, det verkar ju vara liksom det här med, med förflutet som FN-kritisk ambassadör, så där. det verkar ju konstigt. Ja. Där har, vi haft, har de haft fler, men de, det kommer ju exempel på det här. Amerikanska medier förutspådde att hans syn på säkerhetspolitiken skulle skapa problem med många av USAs allierade. Washington Post, det är Jeff Bezos som kommer tillbaka i olika former under den här sändningen idag citerade Sveriges tidigare eh, ja, statsminister och utrikesminister Carl Bildts tweet. Bolt-On? Verkligen? frågetecken Vad är bunkern? Sex år senare kan John Bolt-On beskrivas som Trumpkritiker och Sverige-vän. Han har säkert varit mycket i Sverige och, och, och så vidare. Eller kanske inte. Men i alla fall, nu är han Sverige-vän. Ja, han är övertygad om att NATO-utvidgningen är bra för Östersjön för stödet till de baltiska staterna och för alliansens ka militära kapacitet. Det behöver han ju inte ha helt fel i faktiskt. Nej, nej, nej. nej det kan ju vara så. Nej. Förutsatt att USA stannar läggs det då till. Ja, blir detta ett fantastiskt bidrag säger han och, och skulle då USA inte stanna så blir det alltså någonting annat. Ja. <skratt> <skratt> ja. Han kommer från kontoret på Foundation for America Security and Freedom, FASV, och en organisation som ska främja säkerhetspolitisk debatt. Dit får DN inte komma av säkerhetsskäl. Jag förstår inte vad det ska vara för säkerhetsskäl. Ja, istället tar vi emot honom i en hotellsvit i närheten efter att Secret Service har genomsökt rummet. Bolt-On, eller vi säger Bolt, framstår som lite tunnare i verkligheten än på TV, men den välkända mustaschen är precis lika frodig som på alla bilder från Vita huset och han formulerar sig lika drastiskt som man brukar om sin detta chef. Jag tror att Sverige och Finlands beslut går med i Nato och bygger på en förståelse för hoten som länderna ställts inför. Och, och Folk i USA eh, ja, var mycket nöjda med beslutet och har kanske önskat att det, kunde, att det kom ännu tidigare, sa John Bolton. Ja, och fakta om den här fantastiska figuren och mannen alltså. Han är född 20 november 48 i Baltimore, Maryland och är jurist och arbetar i Vita huset för både Ronald Reagan och ja, George HV, alltså det är Herbert Walker. Alltså. Det är ja, den enda... Ja, det är den Och Ja, alltså det, det, alltså det är ju ingen liksom... Du Dununge direkt alltså. Han är en, en, en så säga, etablerad legend i krigshögern alltså. Aha, ja. han, han och Lindsey Graham då. Ja. Väl etablerade. Ja det, men det. så, jag, så jag, precis. ja, så ja precis. Ja och hög tjänsteman alltså i, i Bushadministrationen tidigare alltså. Utsågs till FN-ambassadör alltså, 2005. Tvingades avgå på grund av motstånd i kongressen i december 6 nationell säkerhetsrådgivare i Trump-administrationen april 18 till september 19. I ögonvittnesskildringen The Room Where It Happened, så, som kom 20 hävdar John Bolton bland annat att Donald Trump trodde att Finland var lydstat till Ryssland. Och, och vem vet i det fallet alltså? Den här freden efter finska vinterkriget, jag vet inte riktigt mm. hur den... För det var ju Finland som krossade Sovjetunionen. Vid det Rätt det bara! Det är ju undra att som mm. existerade. Ja. ja men inte sant. Ja. Ja. Och, och, och Gustav var ju i fin form på den tiden alltså. det var han. Ja han var ju i, i en strålande form. Ja. och hade i bättre bes... form än sina finska kunskaper. <gård> ja det var han. Han hade ju fint besök på födelsedagen där från Adolf. Som tog tåget upp för att hälsa på helt enkelt. Mitt under brinnande... Du tar om Ja, det måste man säga ändå alltså, i sådana här mustaschsammanhang. Där ligger du lä helt enkelt. Ja. Du tar dem på längden, säger mm. han. <laughs> <laughs> han tror att den före detta presidenten har en dimmig uppfattning om Sverige. Jag är inte säker på att han vet var Sverige ligger. Det är förmodligen bra ur Sveriges perspektiv. Han kan... Ja, han kan mycket lite om resten av världen och han bryr sig inte särskilt mycket om den. Som han ser det är relationen mellan stater helt enkelt en spegelbild av de personliga relationerna mellan ledarna. Om man har en bra relation med Vladimir Putin så är relationerna mellan USA och Ryssland bra, säger John Bolton till DN. Jag vet inte om man förväntar sig att folk ska tro på det där riktigt. Men Ja, men nu har vi att göra med en kille som springer runt med kollegieblock där det står 5000 troops på sidan. Ja. ja, jag vet alltså, Ja. Han gör vad han ska. Ja, jag vet inte alltså. Ja. Du har sagt att det är på håret vem som blir lyckligast om Trump vinner i höst. Kinas ledare Xi Jinping eller Rysslands ledare Vladimir Putin? Mm. Ja, Trump tror att han är, eh, har en bra relation till dem och, och det beror på delvis på att de är väldigt sluga när det gäller hur de ska smickra honom. Eh, men det beror också på att de ser honom som ett lätt byte. De inser att han inte förstår vad USAs nationella intresse är. Han tänker inte så, han tänker på vad som ligger i Donald Trumps intresse. <laughs> Ja, det är klart jag att det tror, där... jag, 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 jag tror han har sagt något om Ericsson och nationella säkerhetsintressen. Och, men ja, jag vet inte. Nej, men, det vet, nej, nej, jag vet inte heller. Alltså. Men det kanske mm. är för den svenska publiken där tror du idén Det är därför idén ja. Men, ja. Så kan det vara. Kan, ja, så kan det vara. Ja. Xi och Putin ser Trump som ett lätt byte och när det gäller NATO är Trumps signaler våren 24 minst sagt motstridiga. Ena dagen står han på kampanjmöten och drar anekdoter om att han uppmuntrar ryssarna att göra vad i helvete man vill, med NATO-medlemmar som inte betalar. Andra dagen ger han en intervju med den tidigare Brexit-politikern Nigel Farage, där han, där han uppger att USA är där till 100 om bara Europa uppträdde schysst. Bolton menar att det är fel att tolka beskedet till Farage som att Trump bestämt sig för att stanna i alliansen. Ja, han, han sa att... Då, jag, han, alltså, Trump säger ju bara, pintan ni så är det inga problem, Pintan ni så är det Ja, men eller hur. Ja. Och det finns ju liksom sagt hur mycket som ska pyntas. Vad fan är kymre? Ja, ja det är mycket oklart. <laughs> det är därför jag har dig med här nu så jag, du kan förklara det här för mig. Alltså, jag är ja. lite osäker nu när jag ser det här. Och, och, mm. ja, för, de som ja, inte, för de som blir osäkra nu så tycker jag att ni ska tänka på vad som står här. faktiskt Det, det, det är inte så pjåkigt, liksom. det blir ganska klart egentligen. ja, mm. ja och han, han, Donald Trump också, han sa att ja, vi stannar om Europa behandlar oss rättvist, och det är det nu förklarar här. Det vill säga om alla betalar vad de ska och den amerikanska befolkningen slipper betala för alla andra. och, och Det var ju ett hans budskap hela tiden att Europa inte behandlar oss rättvist när det gäller nivån på försvarsutgifterna, utgifterna när det gäller tullavtal och diverse andra saker. Jag tror att Trumps missnöje finns kvar i högsta grad. Bolton minns flera möten med Tysklands dåvarande förbundskansler Angela Merkel, där Trump kom med en lång lista av klagomål. Och, och, och Det har inte ändrats i, i grunden. Varför tycker Trump så illa om NATO? I, I stort för att han inte förstår allianser. Han tror att vi försvarar Europa utifrån vårt hjärtas godhet och att det minsta européerna kan göra är att betala för det. I, I själva verket tjänar USA lika mycket som Europa på alliansen eftersom vi har en organisation för kollektivt försvar som förstärker vår gemensamma avskräckande makt. Ja, det är klart att det, det är ju lätt för om USA blir anfallna så kommer ju, då kommer ju naturligtvis Europa rusa över Atlanten för att ja, hjälpa till eller. Men, ja, men, vet det jag inte, ja, men om nu Europa och USA tjänar på det Mm. Ja. Då är det väl någon som förlorar på det. Ska vi utgå från att de som förlorar på det är inte är så nöjda med det och tänker göra något åt det? Ja, jag vet inte, det kan man nästan utgå ifrån tycker jag. Ja, jag tycker nog också ja. och Jag vet inte, är det, är det bra att ha en värld där vi har liksom, Där ja. enes vinst och den andres förlust? Det är, ja, jag vet, jag vet inte. Det, ska faktiskt. det verkligen vara målsättningen? Jag vet inte, men det begriper inte Donald Trump någonting om hur som helst. spelar ingen roll. Men däremot Bolton, han begriper. Han begriper, det, det kan man se. Alltså. Ja. Och, och här lägger han därför fram ett av de starkaste argumenten för att han är en dålig människa, alltså Donald Trump. Mm. Eh, han hade problem med kvinnliga ledare. Han, han verkar vara extra arg på Tyskland, enligt din bok, säger DN. Eh, han är till hälften tysk, jag vet inte vad mer jag ska säga. Är det något speciellt dåligt med det då, de menar kanske Bolton? Eller, hur menar han här? Jag vet inte. Mm. Mm. Han hade problem med kvinnliga ledare, han kom inte bra överens med förbundskansler Merkel. Men han kom inte särskilt bra överens med manliga ledare från NATO-länder heller. Han kom kort sagt... kanske inte hade så mycket med könet att göra, utan mer om de sa. Ja, alltså, det, det är en intryck man kan få av det där. Alltså. Ja, The Room Where It Happened skildrar ett stökigt NATO-toppmöte i Bryssel sommaren 18 när Trump var särskilt arg på Rysslands gasleveranser till Europa. På ett frukostmöte med Natos generalsekreterare Jens Stoltenberg hävdar Trump att Tyskland var Rysslands fånge. Det är lite grann som NATO-doktrinens egentliga innebörd och mening då, skulle man kunna säga. Mm -hmm. mm. Trump tror att vi försvarar Europa utifrån vårt hjärtas godhet, säger John Bolton. Ja, Bolton pratade med Trump, med, råd, med rådgivarna, om, hur, om att göra något historiskt, det vill säga dra sig ur allianserna. tyckte att USA stod, ja, på för för en alldeles stor del av notan. Då som nu blandar han ihop nivån på de enskilda medlemsländernas försvarsbudgetar med den gemensamma finansieringen av NATO som organisation. Trump förstod inte skillnaden, säger Bolton till DN. Den amerikanska kongressen klubbar nyligen regler som ska göra det svårare för presidenten att begära utträde ur till exempel NATO. Men det är bara en feel good grej för kongresspolitikerna enligt den tidigare säkerhetspolitik, men jag anser att presidenter har full konstitutionell rätt att lämna internationella avtal. Jag har gjort detta för flera presidenters räkning och om Trump vill ha ett utträde så kommer han att genomföra det i alla fall. Och om någon vill ta beslutet i domstol så, så kan man göra det, men den processen tar två till tre år. Under den tid kommer NATO att kollapsa omkring oss. Mm. Och Fakta för de här nationella säkerhetsrådgivarna då, Nationella säkerhetsrådet inrättades 47 under upptrappningen av det kalla kriget. Och, och Det här har väl vi gått igenom lite grann med, med situationen med Nordkorea och så vidare. I det här. Och ja, 53 men. utsågs Robert Cutler till den första nationella säkerhetsrådgivaren. Kända amerikanska nationella säkerhetsrådgivare som i flera fall även utsätts till utrikesminister är Henry Kissinger, Signe Brzezinski, Brent Scowcroft samt Condoleezza Rice. Och man kan väl säga att i alla fall då, nu, nu jag kan jag inte så mycket om den här Brent Scowcroft, men jag är rätt så, så väl bevandrad i Henry Kissinger, Brzezinski, Condoleezza eh, ja, Rice. Rice och de har väl i alla fall kanske inte i min bok utgjort några större moraliska föredömen då, om man säger som så, lite försiktigt. Lite, lite liknande i min bok. ja. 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 Och Och precis som du så är det där fjärde namnet jag aldrig hört. Ja, Trump, jag får kolla upp. Uh, Trump utsåg fyra olika nationella säkerhetsrådgivare under sina fyra år i makten. Vi kan väl tänka oss att den där uh, Scowcroft Skow, är väl uh, samma dito. Då. Ja, det, det kan man väl tänka sig, men, men det, jag har inte kollat det. Jag vet inte. Mm. Och, uh, Först utom Michael Flynn, alltså som han, han var då i 24 dagar och, och den historien tror jag alla känner till. Eh, sen, eh, ja, sen, sen blir det liksom inget mer om de här, då, då. fyra olika och den första tar de upp bara. Ja. Inte, inte Robert O'Brien? Nej, inte Robert O'Brien, han är inte med, nej, <laughs> precis. Sen november 22 är Landerholm Sveriges första nationella säkerhetsrådgivare. Vad händer med NATO om USA lämnar? Ja, Det kommer inte vara NATO längre, det kommer vara mycket mindre effektivt och tvärt emot, retoriken från en del EU-länder, vanligtvis Frankrike, så kommer Europa att vara mycket sårbart på egen hand. Och Det är ju väldigt dåligt och det är ju jättebra att vi har det här avtalet, det måste ju folk förstå. Mm. Så absolut. Aa, ifall det men änt, då är då vi färgade, även om de oh, lämnar Vi står fortfarande. Vi, vi är ju fortfarande med och han älskar ju Sverige, ja, han har jag ju sagt. Det gör jag, ja, ja, även då, om han inte vet var det ligger. Nej, precis. Trots att, trots att uh, han har sagt att Sverige är ett litet men skarpt Ja. Very sharp till och med, va? Väldigt. Ah, it's a small country but sharp. Very sharp. <f Uri> e ja. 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 Och han ja, det nämnde konstigt. dessutom att vi hade i rummet då när han sa detta, det fanns några utav världens mest framstående industrialister här mm, i världen. Mm. Vilka han nu kan ha menat. Ja det kan man ju fråga sig faktiskt. Men han vet ju inte så mycket så han bara så. Ja, ja, men bara. såg synd att, att inte Bolt, de stod då att berätta. Och, och tvärtemot retoriken från en del EU-länder, vanligtvis Frankrike, så kommer Europa att vara mycket, mer, eller vara mycket sårbart på egen hand. Och vad är din rekommendation till den svenska regeringen? Jag tror att beslutet går in att gå med i var korrekt och hoppet står till att Trump blir distraherad av något annat i fyra år, så han aldrig kommer till punkten för utträde. Eh, I ett nytt i till pocketupplagan av det här rummet där det hände, hävdar John Bolton att Trumps andra mandatperiod skulle bli ännu värre än den första. Inte minst eftersom den tidigare presidenten har siktet inställt på att hämnas. Han kommer försöka använda justitiedepartementet som sin personliga advokatfirma, säger han och jag vet inte om man eh, gör några associationer till något annat där, alltså, men det vet man ju inte riktigt. Kanske att det är någonting som är just nu? Ja, ja det skulle kunna. Ja, men det vet inte så, jag. Så, så, jag, vet ju, jag, vet ju jag tror att, också att riskerna med Trump är som störst i säkerhetspolitiken. Om USA ska börja bete sig lika oberäkneligt som Donald Trump beter sig äventyras alla våra allianser i ett läge när vi står inför växande hot. Frågan är om Bolton når fram till sina gamla allierade i konservativa kretsar med det budskapet. Idag är Trump långt ifrån ensam om att kräva en omläggning av säkerhetspolitiken. Det Bolton kallar isolationistviruset sprider sig inom republikanerna. Möjligen kan man hävda att högerpolitiker som Trump är lyhörda för stämningarna bland väljarna. Många amerikaner är trötta på vad de betraktar som eviga krig och trötta på att USA tar på sig rollen som oönskad världspolis. tänk sig! Alltså. Höken John Bolton tror att stödet i USA för den militära närvaron i utlandet skulle öka om politikerna talar mer om egenintresse och mindre om humanitära syften. Ja. ja, Biden har sagt att kriget i Ukraina är ett krig mellan demokrati och auktoritära, auktoritära styren och det är det. Men det är också ett krig som är en oprovocerad aggression från ett land mot ett annat. Det hotar stabiliteten överallt. Vi lever i en allt farligare internationell miljö, säger John Bolton, som menar att många länder måste öka sina försvarsutgifter. M ja. Men Vad var ju det som han klagade på. Då. Ja, Men, ja. ja. Det, det är ju <hör> konstigt. Ja. Han var på plats i Vita huset 2019 när Donald Trump försökte pressa Ukrainas nyvalde president, Vladimir Zelensky. Jag är så jävla trött på de där omskrivningarna. Han heter inte Vladimir som han hette från början. Han heter Det nu helt mm. att gräva fram smuts om rivalen Joe Biden. Men Bolton vägrade vittna i representanthuset inför den första riksrätten mot Trump. Kritikerna tyckte att Ja, Bolton spara sin historia till ett lukrativt bokkontrakt. Själv hävdar han att kongressen borde ha utvidgat granskningen av presidenten. Om riksrätten lanserades för att straffa Trump eller åtminstone avskräcka och begränsa Trump, måste man dra slutsatsen att den misslyckades. Nu lyfter Biden lägret fram budskapet i pocketupplagan. Och ja, where it happened då. The Room alltså. mm. Mm. i kampanjen för presidentvalet 2024. Det är en märklig utveckling för en ärkekonservativ figur som John Bolton. Jag minns vad Carl Bildt sa alltså. För att vara tydlig så tycker jag inte att Biden är kompetent att vara president heller. Men, ja, oppositionen mot Trump har varit sin egen värsta fiende på många sätt idag. Jag har inte blivit mindre konservativ bara för att jag dragit slutsatsen att Trump inte är lämplig att vara president. Så hur ska du göra i november då? Jag bor i Maryland, där kan man skriva sitt namn på kandidater på valsedeln. Så jag skrev in en konservativ kandidat 2020 och jag kommer att göra det igen 2024. Eh, ja. Fakta alltså, kommer då i ändå. De har vänt Donald Trump ryggen. och Det är John Bolton då, som är långt ifrån den enda som har vänt den före detta presidenten ryggen. En rad tidigare allierade vägrar då och stöttat Trumps presidentskap nu då. Mm. Mike Pence till exempel. Och, och Ja, hur var det där egentligen? Ja, vi får väl se helt enkelt. De, var får se. Ja, det, det kan mm. vi säga så här. John Bolton är, är på vår, i vår bok kanske någonting för den här Garden of Heroes. Så Mike Pence mm. är det också faktiskt. Mm. Bill Barr, justitieminister 1920, avfärda Trump-propagandan och fusk efter valet. Han hamnar också där faktiskt. Eh, ah, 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 Jim Mattis där. ja Mm. Jättekonstigt alltså. Och, och ja. han, han avgick upprörd över att Trump försökte slå ner på uh, Black lives matter-protesterna. Mm. Men nu visar sig sedan sedermera att de är ju på något vis finansierade av George Soros. Och, och, så alltså. Det kanske inte han visste om Mattis, jag vet inte. Ja, mm. ja. Och, och, ja. Mark Esper försvarsminister då, 19. 20 där har riktat skarp kritik mot Trumps hantering av hemligstämplade dokument på Mar-a-Lago. Ja, Undrar tänk... vad han sagt om Bidens hantering då? Ja det vet man ju inte. Och <laughs> så har vi Nikki Haley då alltså. FN-ambassadör, ja. misslyckades med att besegra Trump i primärvalet 24. Ja. Mm, och... Spektakulärt misslyckad, ja. som dessutom för säkerhets skull. Ja, det var ju ja, konstigt ja. alltså. Ja. Mm. Och John F. Kelly, stabschef i Vita huset 17-19, hävdar att Trump beundrar diktaturer och visar förakt för demokratin, konstitutionen och rättsstaten. Mark Mill, generalstabschef, ja, var efter för varna för vad Trump kunde ta sig till efter valförlusten 20. Och Alicia, uh, Alicia Farah Griffin, chef för strategisk kommunikation i Vita huset, riktade kritik mot Trump för stormningen av Kapitolium. Mick i tillförordnad statschef 19 till våren 20, har sagt att Trump är den enda republikan som kan förlora mot Biden i valet 2024. Och, och Anthony Scaramucci, kommunikationschef i Vita huset, i juli 17 står bakom Biden inför valet 2024. Och Stephanie Grisham pressekreterare Vita huset och stabschef hos Mel Melania Trump 1920, hävdar att Trump vill vara diktator. Eh, Cassidy som assistent till Trumps stabschef 20, blev viktigt vittne i kongressens granskning av stormningen av Kapitolien, och Den granskningen ledde väl fram till att ingenting hände alls. va? Mm. Vad, gick... som händer, vad, vad som hände vad väl att det fram mer och mer. Vad är det där egentligen är för något? Och ja det, och, och det, och det kan man ju säga, det, det, det kan ju de här vittnesmålen kanske ha bidragit till då. Ja, kan ja, så det är inte osant som står här heller. Nej. Det kan ju vara sant alltså. Mm. Och det är ju konstigt. Mm. Det är konstigt när det mm. spelas både högt och lågt. Ja eller hur. Mm. Faktiskt. Ja, det vi ska tala om vår barndom Conny. Nej egentligen inte för det här är 70-talisternas barndom. Ja men jag vet inte om Staffan ja. Westberg de som är födda på 70-talet tittar väl inte på TV då? Gjorde de det? Det vet inte jag. Jo. Men jag tror Vilse i gick på 70-talet och då var ju knappt de födda Vilse i kommer jag ihåg med, med, med stor ångest från min egen barndom. Ja jag också faktiskt. Min fru däremot tycker han är bra, hon har till och med köpt den på dvd men det får hon fan titta på själv. Alltså. Jaha. Nej den är inte rolig. Hon sitter här. Ja och i 30 mm. det är faktiskt då handlar det om Alex Schulman och, och, och hans eh, kåserier. Mm. Och, han tycker... Men hans kåserier har ju tagit på sistone. Kraftigt kan man säga så här. Och man, man skulle kunna ja. säga den här uppsåtligt placerade tanken om vuxnas egentliga pålitlighet. Det vill säga att barn känner ett misstroende mot vuxna när de här framträdande rollfigurerna är liksom, ja helt som vuxna inte borde vara. Det börjar redan när de kommer på att tomten faktiskt inte finns. Ja det kan man ju säga. Ja, alla ja. dessa små vita lögner. Ja. Helt klart. Ja, i 30 år har det om Staffan Westerberg och Vilse i pannkakan. Alltså. Eh, och, och den som tycker att det är det värsta i världshistorien har helt fel då. För, för den värsta i världshistorien, han bodde i Mattisborgen då. Det här är i anledning av att man nu har kommit med den här nya Ronja Rövardotter. Alltså. Mm. Och, och möjligtvis ska väl det kanske ses som ett tecken i tiden, han gör den tolkningen. Och, och Jag skulle vilja säga så här, vi ska visst se den här Daligrejen som en tecken i tiden med de här skeva klockorna. För vi har sommartid idag, kära du. Ja. Mm. Det är också. Det är också. 70-talisterna har ju som helst i 30 år då post påstått att det var Staffan Westerberg som förstörde deras barndom. Och, och att det inte alls var sådär som Katarina säger, rolig. Alltså, det var tråkigt alltså. Ja. Mm. Mm. Ja. Men sen det värsta var, tycker jag, att den här Staffan Westerberg, när mina egna barn men, ja, 20-25 år senare. När ja. jag tittar på barnprogram. Mm. Då är den jäveln kvar. Med syster Yster är... och Lillstrumpa. Och storpotä... och ungarna och hatade stor... det. Ja, och Storpotäten. Nej, Storpotäten var Vilse i Bangkok. ja det kommer Storpotäten. Jaha, ja, ja. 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 Hur kan du inte dina barn? Nej, fan det är dåligt med det där. Vad alltså. hade du för barn då? Var det bara monetärmekanik och slag, förvaltningsrätt? Slagskepp. Slag, slag, <laughs> slag, Slagskepp och kanon. <laughs> <laughs> ja. Ja i, ja, i alla fall. Jag vet människor som än idag plötsligt kan fastna med blicken, stanna upp och känna hur en sorg kommer över dem. En insikt om att eh, det de, de såg det där, det var med om det där och eh, det, det där hände liksom. Eh, ja, det råder konsensus om att 70-talisterna är den förstörda generationen. Det, det gör de. men, men, men hur den förstörde sig inte alla lika överens om. Var det verkligen Westerberg? Kan det inte istället vara den här clownen Manne? Eller den där, eh, och det där programmet under tidigt 80-tal där han gick runt och mimade hans blanka blick. Varför sa han aldrig något? och Plötsligt så tog han fram en banan och sa Banan! Ja, många glömmer det aldrig. Alltså. Andra... Jag kommer ihåg det. Jag kommer också ihåg att jag tyckte det var helt jävla värdelöst. Andra skulle väl påstå ja, att det var Mora Träsk som var dödsstöten. De två vuxna människor som sjöng sånger om politik för barn, samtidigt som de låtsades vara efterblivna. Min bror brukade alltid säga att det var barnjournalens Bengt Fahlström som förstörde honom. När jag frågar eh, ja, varför han inte kan precisera, kan han inte precisera det här. Då? Han säger bara den metalliska blicken, någonting i ögonen, en, en tomhet. Liksom. Ja, jag har läst de flesta teorier men ändå sett, eh, inte sett någon peka ut den person eller karaktär som jag tror har varit mest betydande i det här gigantiska projektet som gick ut på att förstöra en hel generation. Jag pratar förstås om Börje Ahlstedts tolkning av rövaren Mattis i Ronja Rövardotter. Detta oerhörda överspeleri. Eh, ja, Schulman här är född 76 och ingenting skrämde honom mer än, eh, under hans barndom än Mattis. Du får ju det... ringa brorsan, han är också född 76, så ja, ja. fråga han <laughs> ja. det var... Det, var... <laughs> det, <rör bara. laughs> det var något med de här galna humörkasten som gjorde att vi, eller gjorde att Mattis förföljde mig i mina drömmar ända upp i vuxen ålder. Varför var han så otäck? Jo, för oförutsägbarheten. En vuxen som har eh, eh, som det överhuvudtaget inte gick att läsa eller lita på alltså. Ja, Blir det då. På sätt och vis finns det ju en röd tråd här. Det läskiga med både clownen Manne och Staffan Westerberg och Mora Träsk är ju att de alla är vuxna och som inte tycks vara vuxna. De är fullvuxna fysiskt. De ser vuxna ut och de säger ut eller säger och gör saker som inte är vuxna. Så är det också med Mattis. En vuxen man med vuxna drag men i själva verket är han barn. Det är ju jättemärkligt. alltså. Det var något med de här galna humörkasten som gjorde att Mattis förföljde mig i mina drömmar, ända upp i vuxen ålder. Alltså. Jag kan ibland tänka på honom, hans vilda grin i natten. Eh, alltid så förhöjt i Mattis värld. Det finns inga normala reaktioner. Allt som händer svarar Mattis på med vild glädje eller i vrede. Loviska ska föda. Mattis skriker och slår i väggar av förväntan. Det kommer vildvittror. Han blir helt knäpp av raseri. Barnet föds. Mattis bara skriker. En stund senare får Mattis veta att Bork har flyttat in i Mattisborgen. Då går han genast bärsärk in i slottet och så där fortsätter det. Med Mattis blir världen osäkrad. En farlig plats, en otrygg plats alltså. Känslostyrda människor gör ja. alltså, omgivningen är sådan. Mm. Ja. Fördela det han beskriver. Här är mycket ja. känslostyrd människa. Ja. Det finns en urscen som är ursprungligt att vi mår så dåligt. Ronja ska äntligen få gå ut i skogen själv och bli påminna av sin far om alla faror. Och vad hon ska göra för att undvika dem. Och, och han blir mer och mer uppe i varv, hö hojtar högre och högre. Och till sist frågar Ronja, vad gör jag om jag ramlar ner i Helvetesgapet? Då kommer den. Vuxenvärldens kollaps. Mattis skriker. Gör du inget mer? Och Gör du inget mer? Alltså. Och, och det, ba, det kommer jag ihåg. faktiskt och, eh, Så börjar han springa planlöst. Han vet inte vart han ska. Ja, fram och tillbaka. Och Strupjuden gnäggandet, gnäggandet och ropen, kroppsljuden. Eh, han skriker och hoppar och frustar. Att se Mattis där. Det är mörkrets hjärta. Tillsammans med barnen tittar jag på, under påskdagen på nya Ronja eller, eller nya Ronja-serien på Netflix, nya skådespelare men i stort sett sa, exakt samma story. Jag ska säga att jag tittade en bit också på det där och, och irriterade mig storligen på att de hade fått annonser ut som börjar Ahlstedt. <här> det irriterade mig jävligt mycket på alltså. Ja. Vad, gör, vad gör jag om jag trillar ner i glupa Fallet frågar flickan. O, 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 det går som en stöt genom Alex Holman då. Rädslan är tillbaka. Jag, jag är sju år igen och vuxenvärlden ska kollapsa ännu en gång. Mattis vandrar lugnt fram till säger stilla. Då gör du inget mer, någonsin. Pappan omfamnar sin dotter. Tystnad. Vi tittar. Barnen oberörda. För mig är det ett 40 år gammalt sår som läks. Och Det komiska med det här, i mitt fall, mm. det var att jag också noterade att den inte blev helt galen. Ja, och sen kollade ja, jag faktiskt inte. Ny, alltså. ja, sen, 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 jag kollade när de här knäckarna kom och, och, och ska börja. Mm. sådär. Alltså, jag... Men sen pallade jag inte längre. Alltså. Ja. Nej, jag inte. Nej, nej, nej. <laughs> Men jag tyckte det var lite komiskt i alla fall och därför tog jag upp det. Ja. Mm. Ja, och, och flera hade noterat det här då, på något vis. Mm. Faktiskt, ja. Och, och ja, vad ska man säga egentligen? Och, och, vi kommer väl in lite grann på, på den större politiken igen då tycker jag. Vi hoppar upp lite, snäpper upp oss lite och vi, vi konstaterar att Recep Tayyip Erdogan eh, är ingen bra diktator. Nej, det var ungefär min tanke. Han är riktigt dålig på vårt diktator. För det är man om man får bakslag i val. Ja. Då är man skitkass som diktator. Inte, inte ens en odiktatorisk eh, slampa höll jag på att säga. Men tarsan har slampa möjligtvis. Eh, och hans slampor kanske man skulle kunna säga i det fallet. Men hans lampor. Eh, tycker ju då att man ska hålla på med, med val och folkomröstningar utan att vara ordentligt förberedd. Alltså. Det, det, det är en sån grej, en svensk grej. alltså. Mm. Men, men det här har alltså den despotiska diktatorn Recep Erdogan i Turkiet helt tappat. alltså. Mm. Ja. Och, och, och det kan ju möjligtvis bero på att han varit upptagen då med att det pågår odling då av islamisk extremism då eller radikalisering av muslimer. Det, det skulle man ju kunna tänka sig och möjligtvis är det väl så att utan att för den skull dra det till att Kemal Atatürk var, var världens hederligaste människa, för det vill jag nog inte skriva under nej. på riktigt. Alltså. Nej, mm. nej, nej, Och Bara det att man inte anförde på den tiden, då det här idén med, med armeniska folkmordet som, som pK i Sykes, -Pico genomförde mm. då. Att man inte har liksom tagit upp det utan man stilla tigande har tagit det på sig eller tog det på sig, då eller i alla fall inte protesterade högljutt. Då, liksom. mm. det, det är ju liksom det säger ju någonting det också, tycker jag. Mm -hmm. Ja, det, det kan man säga och, och i, i samband med det här då valet kan ju vi då känna vissa anstrykningar då av Mohammed bin Salman i Saudiarabien och sekulariseringen som mm. är där. Och Det kan ju vara så rent utav att Ja, vem vet, kanske Turkiet är moget för att, så att säga, av... Ja, eller kanske sekularisera För det är en insats sånt. mot sekularisering i alla fall, helt klart. Mm. Eller för sekularisering. Mm. Ja, ja. ja, mot extremism. Ja, mm. mm. ja, för, för det är ju gråvargar och annat som utgör problemet. Va? Men mm. de å andra sidan så, de trivs ju bra i Sverige då, i form av miljöpartister och, Ja, vi har mm. de här Yasri Khan och, mm. och, och, som i, in, i, inte har några som helst problem att hänga upp med Barbara Spectre Nej, inte Nej. det. Konstigt och Yasri Khans farse, hur ser det väl fortfarande, om inte något har hänt honom, så hur ser det väl här, åtminstone i Thailand? Har jag, för mig? jag har inte hört något annat. Nej, det har inte jag heller mm. faktiskt. Nej. Mm. Och Erdogan går mot förlust och, och, och det kan man väl säga, är, är det sådana stora saker i görningen då skulle vi ha gjort Erdogan dubbelt så stor på den här berömda bilden. För det är ju inte precis småsaker då alltså. Och, och tittar man sett tillbaka till det Osmanska rikets fall då. Eh, familjen Wallenbergs förehavanden i stort och smått på utrikespolitiska poster i Sverige som första västerländska diplomat i Asien där då. då. Mm, och så vidare. Det mm. blir ju rätt så... Turkisk medborgare, ja, medborgare till slut. Ja, till och med det. Ja. Mm. Det blir ju. Ja, mm. faktiskt. Och det, det, det kan ju mycket väl vara så att det här är ännu större än vad vi har anfört då. Det är ju naturligtvis det är väl ganska troligt med tanke på Turkiets på... geografiska läge helt enkelt. Det skulle man kunna säga. Men... Ja, det ligger ja. ju fan det ligger. Ja. Kan... Erdogan har tidigare antytt att helgens lokalval blir den sista val han engagerar sig i. Och, och... Ja. Att AKP inte lyckas ha tillbaka Istanbul försätter honom i en svår situation, säger den här stjärnan på Levin. då. Och formellt har han slut på sina mandatperioder. Han har sagt att han inte tänker ställa upp igen. Även om det är många som tvivlar på det här uttalandet så måste han ju börja tänka på vem som ska ersätta honom. Och det tror jag faktiskt inte för... Han har glömt, alltså. Jag tror att framförallt inte att omvärlden som motverkar den djupa staten har glömt det i planeringen. Man kan inte ha ett instabilt Turkiet. Nej. Det finns ju liksom inte på en karta. Nej, man där vill inte måste ha instabilitet man... någonstans. Men Nej, inte. och allra minst där. Alltså. Ja. Visst. ja. Mm. Och, och ja... Jag vet inte, det, det är liksom. Hur ska man hantera det här? Ja, det har ju att göra med domen då på, mot den här Ekrem i Det ja. han ja. Ja. <laughs> uh. Jag vet inte, ja. men jag är Nej, säker jag på att någon har planerat, jag är säker på att det är en dator som har planerat att se utom, så är, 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 är Inte mer än så alltså. Jag säger inte emot. Och, och sen vet du vad, så, så kommer det upp i Svenska Dagbladet, det är en lång in i helvete så den går vi inte igenom hela, men vi kan ta det lite mm. kortfattat sådär att han kämpar mot Amazons VD, allas fight i Svenska Dagbladet. Och, och, han är lagerarbetare som tar strid då mot Jeff Bezos. Och vi, vi, vi skriver så här. AVS, vad är det för någonting? Det är Amazon Web Service. Ja precis mm. och de har väl samarbete va, med någon? Ja det har de. Det står på deras hemsida. Ja. Just... Så det är inte mycket att snacka om. Det är Ericsson ja. Ja och, och, och mm. Jeff Bezos där och, och de här. Ja, han, han verkar nästan, ja vad ska man nästan säga, han, han, han är så sån tech-miljardär va? Ja, och han och Donald Trump. Ja, och han har ju en massa serverhallar här i Sverige också. Har han. Mm. är jag inte ensam om i så här, men ja det har ja, Fördelen med serverhallar här, det är att de ligger under svensk jurisdiktion. Eller det kan man mm. säga, det var en gång kanske. Efter då. Ja, och man kan säga att det möjligen kanske upplevdes en gång. Som att det innebar stora fördelar. Jag är i, idag är jag inte lika övertygad om vad alla upplever det så. Idag kan det tänka tänkas kännas lite sämre än vad det har gjort i alla fall. Mm. Mm. Eller vad man de kanske har upplevt det. Mm. Ja, eftersmaken visar sig nog vara ganska bäsk Ja, lite så va. Mm. Det, kan, det kan vara lite skitsmak i munnen på den helt enkelt. Ja. Mm. Och jag är inte sämre människan att det unnar jag folk som upplever det så. Ja, men det kan Då man ju tänka sig. Ja, helt enkelt mm. Och, och Det här var en festlig grej såg jag, eh, det var diskriminerande det här förstår du. Fuskandet på landets universitet och högskolor minskade, slås fast in i en rapport från Universitetskanslern UKA. Ja, och, och, ja, jättemärkligt, men inte riktigt där märkligt som man skulle kunna eh, tänka sig, för det. Man använt AI för, och så har de gömt då grejer i textmassorna. Och, och Den här läser ju in på ett annat sätt och då har, har den reagerat annorlunda. Då och, och då vet de hur den reagerar och, och så ser man att de har fuskat i AI som har gjort det här svaret. Och, och, det här är ju lite sådär äh, speciellt. Är oändligt, ja, ja, men men en, en festlig grej, då, de alltså gillar alltså en fälla. Då. Och, och, Ja, man har in ett AI-verktyg så skulle programmet eh, även utföra instruktioner och läraren skrev i då. de dolde det här då. På det sättet skulle de programansvariga kunna lätt, eller lätt kunna upptäcka fusk alltså. Och, och det var ju smart gjort, men resultatet förstår du, det, det var lite konstigt. Man visste ju inte om någon student skulle gå i fällan, det var heller inget som, som de hoppades på. Ingen vill ju ha studenter som fuskar. Eh, eh, och, och 10 procent i hans klass åkte fast då. Eh, det var en chock. Eh, hade de haft ögonen med sig hade de sett att det stod massa extra grejer som inte syntes i uppgiften. Eh, reaktionerna från kollegor var, var goda och, och man märkte att det blev ett stort intresse även utifrån för vad de gjort på Karlstad universitet. Och, eh, ja... Det var smart tyckte många, då, så här, att vi själva inte tänkte på det och så vidare. Och, och så blev det ny statistik på det här. Då, och, och det var ju lite speciellt alltså. Det skiljer sig mellan män och kvinnor. Alltså. Eh, och, ja. och, data från Statistiska centralbyrån visar att andelen kvinnor är mycket högre än män bland dem som studerar på universitetet eller högskola. Och i rapporter så ser man att det är fler kvinnor än män som fuskar. Men att män i den grupp som råkar ut för lärosätenas disciplinåtgärder, är inte det lite speciellt? Jag trodde kvinnor var hedervärda, ja. det verkar vara tvärtom. Enligt statistiken i alla fall. Jag. Ja. Man, alltså, med det sagt så det finns ju statistik och... Ja. Men... Men, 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 men jag är inte så säker på att alla de här Uh, heliga kossorna vi håller oss med är så där jävla riktigt sunda. Det ska nog inte vara så jävla heliga. Nej. Men vet du vad som står med allra, allra mest med den här artikeln? Nä. Det är det som står här i början. Mm. I vissa anmälningar har fusket varit så tydligt att man kunnat läsa om verktygens egna språk. I ett fall har studenten lämnat in en text med frasen Självklart kan jag hjälpa dig med att svara på dessa frågor som du kan skicka till din universitetslärare. Oh. Ja. När, när fuskande människor skickar in sånt så. Mm. Ja, ja, jag förstår varför de fuskar. Ja. Oh. Ja, oh, alltså det. Ja. Men, men. <laughs> ja. Lite hopplöst känns det. Jag kan hålla mer i det, Men jag tänkte att det... Ja, Jag tyckte det var mer med avseende på vad som kommer nu nämligen. Det var därför jag skulle koppla mm. Men Du får naturligtvis rätt i det där. Så. Men, sen, men sen också överlag så är det, det är konstigt med, de, de, fan vad de måste skrika nu i akademiska kretsar. vi kommer ja, att göra fan. ett jävla Eller... avtryck det. Ja. Sluta skrika i den jävla dårar och, ja. och liksom acceptera den nya verkligheten. Oh. Nu, kom, nu blir det poliskontroller som ska kunna utgöra diskriminering och det här är någonting man måste fundera lite grann på. Det handlar om att stärka skydd för en enskilde, säger jämställdhetsminister Paulina Bramberg. Ja, liberal. Den nuvarande diskrimineringslagen har hål som regeringen nu vill täppa till utgångspunkten i en utredning som lades fram, våren, lades fram 21. Då. Idag undantas rättsvårdande myndigheter som tull och polis i sin myndighetsutövning, vilket gör att individer som har ett begränsat skydd mot diskriminering. Ja. Jag vet inte om man får... får jättekonstigt, alltså, vad då får individerna ett begränsat Skydd. Man kan väl säga så här, det här med barnvagnar till exempel på allmän plats, att man ska få rätt att genomsöka dem. Det, det kan man inte skriva ut så, alltså rakt ut. för det blir, ja, Då slutar de med det beteendet och, och då hittar de bara på ett annat sätt. Utan det är fortfarande några som går att ta eftersom de kör vapen i barnvagnarna och då måste man lyfta mm. upp barnet ur barnvagnen. Mm. ja och så vidare. Och är det så att man börjar göra sådana här grejer då kan man vara säker på att, eh, ja då vet ju alla hur de ska klä sig i alla fall och sen kommer de, kommer de kunna skrika rakt ut. Och, och de kommer ju naturligtvis gå på, eh, det kommer gå tio blinggångar på varje. Givetvis, ja. minst tio. Ja. Och, och, Nej, men, så hade jag gjort i alla fall. Ja, det, det, det är inte svårare det, än så. skulle jag kunna tänka mig att du hade kunnat lista ut. Så. <laughs> mm. Tack, det tar som en komplimang. Ja. Vad snäll du Ja, mm. <laughs> ja. ja. Mm. Idag undantas rättsvårdande myndigheter här i det här sammanhanget och, och det där är ju lite speciellt och då kommer en så här konstig grej, Diskrimineringsombudsmannen, DO, alltså. Ger som exempel när etnisk profilering förekommer i olika kontroller, inte sällan av afrosvenskar, romer eller personer. Då undrar ju vän av ordning, hur i helvete går det till alltså? Etnisk, är det, hur vet man det? Har man gjort en intervju eller har man vidtagit andra mått och steg eller åtgärder för att... Jag tror, jag, den här människan anser sig vara av en viss given etnisk härkomst eller bakgrund, eller, och det är ändå ett godtycke bara det. Ja, ja du. Mm. På ordet etnicitet så står det att det är en känsla av tillhörighet. Mm. Och något och, som är känslobaserat, det är, är, är känslobaserat. Och, och det, det är, är dessutom så. högst individuellt. Det blir lite mer individuellt än så? Nej, man kan säga att det finns ungefär lika mycket etnologisk tillhörighet som det finns individer på planeten. Mm. Mm. Alla har olika känsla inför varje olika given företeelse. Mm. Jag, jag kan ju säga att jag är född här i det här landet och aldrig varit medborgare i något annat land, men jag känner mig inte vidare etnisk svensk. Det kan jag fan inte påstå. Jag har ingen större känsla av samhörighet med den här befolkningen. Den större delen av den. Absolut inte. Aldrig. Har. Nej, nej. Det, Men å andra sidan, det får man kompensera. Av att, eh, den närmast obefintliga känslan kompenserar den säga, något, eh, till antalet färre individer och större känsla man har då. Så, det så det blir det ju naturligtvis. Ja. Det blir ju en kompensation på det sättet. Ja, precis alltså. Och, och det finns alltså ett, ett behov av att stärka diskrimineringsskyddet med den här metoden. Och det här kanske just, när det gäller just de här ingripande och myndighetsbeslut, säger Bramberg. då. då. Och, och, ja, utredningen pekade på att det bör göras undantag för främst domstolar och Säpo. Ja, det kan man väl kanske säga. Det är en väldigt komplex fråga som vi behöver analysera väldigt noga, säger Brandberg och säger väl därmed att det här ska nog folk tänka till på lite extra. Det kanske mm. är inte är bra att bara säga ja och amen varje gång myndigheterna anför ett argument åt ena eller andra hållet. Det kanske är så att vi ska känna efter lite och, och kanske möjligtvis tänka lite grann så här. Tänka Vad kan grann. det här innebära i sin förlängning? Och kanske inte bara ur ett, snett, eller ett perspektiv, så kanske omkringliggande perspektiv kan spela roll in i det här också. Konsekvens ett, två, tre och fyra. Ja. Till exempel. Ja, och, och det kom en sån här rolig såg jag i, i morse, eller tidigare idag i alla fall. Tidigare idag, ska jag säga. Det verkar som att de här nya avslöjandena om ökända syndromet och, och det har väl aldrig varit några stora grejer som plötsligt nu kommer upp då, om det här med energivapen eller elektromagnetiska vapen. Mm. Och, och, här måste man ju tänka så när kommer det här, var och varför? Det kommer nu och det kommer mycket större. och, och Det kommer grundat på någon form av analys i det här också. Och Då reser sig frågan omedelbart då, hos hävdvunna konspirationsteoretiker som de som följer den här kanalen. Då i alla fall. Så då blir frågan så här. Alltså. Den djupa staten har naturligtvis inga egna applikationer på det här temat som de har kört till exempel mot den egna befolkningen. Och, och ja, Kanske till och med mot den egna personalen i olika sammanhang, det vet man ju inte riktigt. för Det kommer ju aldrig bli de som får skulden i alla fall. De har ju dessutom aldrig visat sig främmande för att strunta i personalsäkerhet. <laughs> så, så, så. Ja men så. Även, även när det gäller folk som springer deras mm. alltså. ära. Ja det här var ju någonting vi tog upp för hundra år sedan och chattade ja, om. Då, så här. Ja. Och, och 2016 drabbades flera amerikaner som jobbar på landets ambassad i den kubanska huvudstaden annan av mystiska symptom som kraftig huvudvärk, yrsel och Sen dess har hundratals diplomater, CIA-agenter och militärer drabbats av de mystiska symptomen. En del har klarat sig utan allvarliga skador, men andra har fått så allvarliga hjärnskador att de inte längre kan arbeta. Flera studier har gjorts har, som gjorts, har inte kunnat förklara sjukdomen och experter har avfärdat det som en, en masspsykos eller masshysteri. Så sent som förra året konstaterade den amerikanska underrättelsemyndigheten ODNI. I, i en rapport att det var mycket osannolikt att syndromet eh, orsakats av utländsk makt och det behöver ju inte heller vara osant. Alltså. Granskningen startade 14. Det motsägs nu av en stor granskning av tidningarna The Insider, eh, Der Spiegel och tv-programmet 60 Minis. Det är alltså, ja, det får man ändå säga lite djupa staternas tryckning på de där. Alltså. Mm. No. E enligt granskningen pekar mycket på att den ökända gruppen Unit 2955 inom den ryska underrättelsetjänsten genomförde en rad attacker. mot Den ja! Den ja, som alla... <laughs> ja, ja. Den gamla. Ja, mot amerikaner utomlands med hjälp av riktade energivapen. 2014 blev en amerikansk tjänsteman medvetslös i tyska Frankfurt och det tros vara den första attacken. Händelsen inträffade månader efter att Ryssland gick in i ukrainska Krim. Sedan dess har hundratals amerikaner utsatts för samma sak. Enligt granskningen har flera av dem haft känsliga underrättelseroller kopplade till Ryssland. Flera offer som medierna pratat med eller berättar att eh, de sett personer som enligt granskningen kopplas till Unit 2955 innan de, ja som sagt, Mm, den typen av uppgifter eh, talar vi kanske snarare för att någon som har kännedom om den här eh, teknol teknologin då kanske har begagnat den helt enkelt. Ja. Mm. <laughs> ja. I, i, I granskningen har medierna följt hur ryska underrättelsepersoner rört sig runt om i världen genom källor, resehandlingar och öppen data. Vid flera tillfällen har ryssarna kunnat kopplas till platser där attacker genomförts. Ja... Och det kan man väl säga så här, om det är så att den djupa statens eh, ja, så säga, nyttiga idioter inte särskilt medvetna blir plötsligt medvetna och, och, och får för sig att börja kommunicera på Kuba eller i Tyskland eller var det nu är någonstans, så kan man väl tänka sig att det finns fog för det där då. Ja, och, och Sovjet började naturligtvis med experimenten och väst har, har fortfarande inte kommit på hur man gör. Alltså. De har också kommit över dokument som pekar på att Sovjetunionen redan 1984 började experimentera med elektromagnetisk strålning för att kunna påverka människor. Många av de drabbade har kämpat hårt för att få upprättelse och ersättning för skadorna de drabbats av. Först 21 signerade president Joe Biden en lag som garanterar ersättning för eh, drabbade personer. En av de första drabbade berättar för The Insider om sin besvikelse över en rapport som förra året avfärdade att en makt skulle ligga bakom systemet. Vad denna utredning visar är antingen eh, att, är att antingen är underrättelsetjänsten oförmögen att utföra sin, sin mest grundläggande funktion eller också har de aktivt arbetat för att mörka fakta och vilseleda skadade och allmänheten. Ja det låter ju inte så bra. Mm. Samtidigt pekar uppgifter som medierna tagit fram på att USA också misstänker rysk inblandning trots att man inte gått ut med det. Nej, men det skulle ju kunna bero på att, eh, ja, med ryssarna skulle det kanske räcka och, och säga att men vi har ju kontakt, vi har kontakt med dem där, vi blev jätteförvånade när det hände och vi tänkte det är nog inte vi själva då i alla fall, för det borde vi ju känna till. Ja, Så skulle det kunna vara. Ja men det kan vara så. Men så vet man ju också att ryssar ljuger ju bara. Helt ja men precis det vet man ju och det är det, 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 det trygga allt det här. Mm. Eh, ja. Greg Ed Green som basöver utredningen för Pentagons räkning, säger till 60 Minis att han är övertygad om att Ryssland ligger bakom attackerna. Eh, men eh, han kan berätta väldigt lite detaljer. Eh, våra underrättelseofficerare och diplomater som arbetar utomlands har kunnat plockas bort från sina poster genom traumatiska hjärnskador. Eh, de håller på att neutraliseras, säger han. Att så många amerikanska tjänstemän och spioner plockas bort utan att det är USA ens pekat ut Ryssland beskriver granskningen som en av Vladimir Putins största strategiska segrar mot USA någonsin. Det verkar vara en rejäl grej. alltså. Mm, mm. Och, och man måste nästan säga så här att om det här skulle hålla, ja, säga 112-114 steg per minut i alltså. Så, så, I alltså folkbildningsprojektet så kan vi inte ha, kunde man nog inte ha en massa och då fick man låta de egna underrättelsetjänsterna ta hand om det där helt enkelt. Mm. Och de var inte så... Ja. Nej, det verkar Och det, det, det är naturligtvis det bästa nu kan få dem att undan sin egen skit. Mm. Visst. Ja. ja. Det vi se. Den här dyker upp den här konstiga Lermion, oh. den kommer i hela tiden. Alltså jag tycker det ser ut som en anföngja bakgrund, men det, det är det inte. Men det är jävligt konstigt i alla fall. Den, ja det är. Den, jag är ingen aning i den, var... den dyker upp, den dyker upp i hela tiden. Jag, ja, mm. konstigt. alltså. Oh. Nej jag har ingen ordning. Det är ingen aning. Fort igen, flaggat Nej. Äh. Och jag menar, in det, det är ju för fan hon är, är... i... I Skobro. I Nej, ja, just det, så Just det, Wilma heter hon. Just det, precis. Ja, Vilma och... Ja, det. Ja, ja. Ja. Ja, jag vet inte. Mm. Och han var med i alla fall i amerikanska revolutionen, den här äh, markisen av Lafayette som åkte på den här båten. Mm. Undrar om den kommer okay. tillbaka till de här gamla vanliga grejerna. No. Det verkar ju det. Mm. Det, verkar det verkar inte slå fel. Liksom. Nej, nej. Det är alltid och det det kan han ju. Ja naturligtvis, vi står ju på någonting. Ja. Vi har ju inte hamnat där vi är av, av en slump. Det finns orsaker det. Det mm. där är en del av orsaken. Ja. Och, och som sagt det här med McGregor och eh, Bernt. Tror jag han sa alltså. Jag bara, nej, nej, nej. Klaus heter han allt alltså. Ja. ja. Det kanske jag kanske hörde fel, men ja. Ah, ja, och jag äh, säger ingenting. Och när äh, jag noterar äh, inte det. Här äh, äh. Ja, var konstigt det där alltså. Man mm. förnimmar sig saker sådär, hur kan det kan bli. Mm. Jobbigt när man konstaterar efteråt att det var rätt, fast man inte tänkte på det så mycket innan. Alltså. Ja. Det är okej. Okay. Ja, faktiskt. Ja. Och Martin Odelius tyckte i alla fall att han, jag tror faktiskt att Sverige är besegrat och att Sverige kommer att vara en avnazifierad, demil demilitariserad neutral förebild för Ukraina. Ja, det, det skulle man mm. väl faktiskt kunna tänka sig. Uh, det hade inte varit fel om det ja. kunde bli så. För det så. behövs. Ja, mm. faktiskt. Som jag ser det i alla fall, helt klart. Ja. Mm. Och, och sen får man väl acceptera lite grann då att vi har ju ett visst försteg i det här med, med att vi är kärnan i djupa staten i den meningen men det kanske man inte riktigt ska. Mm, inte gott och, ja. ja. Men det, mm. det kanske inte är läge för Douglas MacGregor och... och Nej. Ja, be, Bernt Bern-Painter. <laughs> <laughs> det är fortfarande några lager på den här löken innan vi kommer till Både Wallenberg ja. och monetärmekanik. Ja. ja, men så är det ju. Ja. Men vi kommer och... inte slut, det är helt säkert. Och bara för att inte bara tala om då den själsliga konfigurationen på... Den är väldigt lik alltså, i USA, men det bygger på lite andra premisser. Vi tror ju att vi är världens största humanitära stormakt, Och de tror att de är världens mäktigaste militära muskler. Och, och båda två stämmer lika illa. Båda har <laughs> ja. Så, så det, går, det går liksom inte att göra på ett sätt och med en mm. metod. Med en typ av argument. Nu är det upplysning och sen kommer alla bli liksom. Det, det pedagogiska metodvalet kommer att spela en jävla roll för utvecklingen. Det kommer spela all roll. Ja, precis mm. ja. Ja. Helt klart. Ja. Sättet att uttrycka sig på det spelar oftast, eller det kan spela all roll oftare än man tror helt enkelt. Mm. Mm. Det är faktiskt så. jag till och med Rikskriminalens underrättelsetjänst sagt vid något tillfälle. Det du! Det ja, ja visst. Du låter som han. Ja. ja, vad spelar det för roll? Jag säger ju vad jag säger. Det spelar, det spelar all roll! roll. <laughs> ja, det är inte lätt att man nej, vill. nej Ja, Kriminalrådets ungdomsfängelser i alla fall i, i de här fängelsesammanhangen som vi står inför nu. De ska ta emot helt ny grupp och det är stora osäkerheter kring det här. Och, eh, ja, vad ska man säga? Eh, mm. Ja, du. Jag tyckte dels att vi ju padelhallar och att de här ska rymma och såna här grejer, det, det vet jag inte. Det, det är väl ingen större risk, det är bara att chippa dem. Chippa är bra. Ja. Mm. Chippa och en biltelefon för kontrollringning och avviker det ena eller andra så blir det påbackning och sen blir, ja, sen blir det inlåsning om det är så. Ja, alltså. visst, visst. Ja. Något åt det hållet, mm. absolut. Och det, alltså, det finns ju andra teknologiska metoder att hantera det här på nu vi det funnits tidigare. Mm. gör det. Faktiskt. Mm. Faktiskt. Och tekniken som sagt var inte farlig i alltså det är hur vi använder den. Ja. och jag, alltså, jag tycker inte vi ska chippa människor sådär i största allmänhet. Nej, det vi, tycker inte jag heller. Nej, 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 och alltså, det, inte det är det, inte det jag säger. Men om det går och det är användbart i vissa fall, mm. absolut, kör på bara. Ja. Och den här Kinsal missilen alltså dolken. Den är, alltså den är designad för att ta hand om saker under mark alltså. Och, och, ja, den kommer ju med ganska hög hastighet typ Mach eller, eller plus Mach 10. Och, och, och den kommer väl, ner, kommer väl ner en bit om det vill se så. Ja, alltså. Beroende mm. på underlaget klart men ja, oavsett underlag så kommer det nog en bit om den kommer i ja, ja, ja. Har den lite sprängmedel med sig också så ja, kan den nog ja, en bit till. Ja. ja. Bra. Så det, det, är, det tog naturligtvis Peter Eriksson tog ju fasta på det här. Och, mm. och, och, och äh, ja. ja... Utan och gör, att komma ja. med massa siffror och sånt kan vi bara konstatera att det är, det är kräm i de grejerna. Ja. Man vill inte stå i vägen för en sån. Ja. Nej, det här, det här är. Det är helt olika saker alltså. Ja, mm. så det. det ska man tänka på nu kanske. Mm. Mm. Man kan också mm. tänka på att de kan skicka iväg de här pjäserna ganska långt. Också. Det kan man också tänka på. Mm. Mm. Faktiskt, de behöver liksom inte ja. stå bakom hörnet när de skjuter. nej Göteborgs-Posten, vi kan inte medicinerna bort det jobbiga i livet och det handlar om det här med ADHD. Det var ju konstigt är det? Jättekonstigt. Jag vet, nu kommer jag inte ihåg vad han heter, men han som eh, myntade den, den, den diagnosen. Han såg ju på sin dödsbädd att det är ju bara blaj, det är bara till för att sälja medicin. Ja Och jag precis. menar går du, igenom, ja. går du igenom listan på symptomen, om du har ADHD eller inte. Mm. Det finns inte en människa som inte har något utav de jävla nej, symptomerna nej, nej, som nej, står nej, nej. på den här listan. Ja. Det är jävla det, det, dumt så det, det fan liknar ingenting. Ja, det är jävla magiskt och något annat som är jävla magiskt nu det är att kossorna i hagen räknar ut det här med magiska svampar. Och, och kossorna äter ju de där då. då. Ja. Ja. Och, ja, det... Det, det har vi berättat någon gång också på Island utanför Reykjavik har en stor eh, rondell. Mm. Och där växer sådana svampar. Och varje, mm. varje gång de kommer upp på östkanten så kommer en jävla massa fåglar. Ja, åker ja. dit och käkar svamp och bara springer runt och vilar där. Och, ja de mår nog säkert jävla ja. Bra. Så, ja. ja. Ja det där är ju klart att det som finns i naturen som är farligt behöver inte kanske vara lika farligt som det har sagts. Liksom. Nej så är det ju. Och sen är det så här jävla enkelt egentligen. När vi börjar kriminalisera naturen då är vi fan ute på tunn is. Alltså. Ja, så. då kan man säga så här. Du, är... du kan inte göra naturen olaglig. Vad är det för jävla dumheter? Det är ju fan bizarrt att man ska behöva förklara det. Ja, det, det att man ska behöva tala om det för ja. folk att det verkar vara en dålig idé. Mm. Faktiskt. Eh, våra norska bröder och systrar har nu börjat snoka runt i det här med ägande och, och historia och sjöfarten då. Mm. Och, och Ja, inte Littan minst liss, och Norge, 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 Sverige, Wallenbergsfären och eh, ja. Det, det där är liksom en eh, riktig grann soppa om man säger så alltså. Oh. Och, och, mm. och, och nog hittar vi no, någon Möller och lite AP Möller där och, och så vidare alltså. Man hittar, ja, man hittar är. ganska tidigt de, välkända, de namn som är välkända Ja, Det gamla vanliga ja, ja. precis. Ja, alltså. ja. Så är det, bara. det går liksom inte på något annat sätt. Sen kommer någonting annorlunda här som vi aldrig pratar om. Alltså, och, och, ryska reguljära krafter har intensifierat verksamheten i Syrien och slår mot IS då och eh, ja, sparkar ut Israel från Golanhöjderna. Mm. Tänker kan... jag så Ja, det kan man tänka sig. Det är det är rätt i smått Nej, det kan man inte säga det. Mm. Och samtidigt så är det ju ett jävla russel nere i Israel nu med protester mot Netanyahu ute på gatorna. Mm. Man kan säga så här att det förefaller som Nato är i märket. Mm. Det förefaller som EU är i märket. Mm. Det förefaller som att Israel är i märket. Absolut. Och Israel. det förefaller mig ja det är som det ska vara. Ja, faktiskt. Det, mm. det vill jag säga att vi har varit först med att anföra då och dessutom... Jag ingen då, annan som sa det förr i alla fall. Äh, Dessutom mm. blev man helt... Då blev man kraftigt idiotförklarad. Idiotförklara. Ja. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Ja, ja. Och... Eh, The Insider påstår att de kommer, den ryska Insider, alltså. En mm. av de mest signifikanta utredningarna i, ja, under sin historia. Då, mm. med det ska komma klockan åtta ikväll eftersom de ska släppa det samtidigt med sina amerikanska kollega. Så det, mm. det, det låter ju fan intressant. Ja konstigt. Och de skriver history in every sense of the world mind-blowing. Ja, mm. Men det går ju bra i linje med vad vi såg Den här veckan kan ju bli lite mer än förra och hela den här månaden kan ju bli... Mm. Ja. ja det, det, det vill nog påstå att det, det ligger på lut. Alltså. Ja, att vi får återkomma till det på onsdag. Sen dök gamla Bounty upp. Inte gamla Bounty men i alla fall en båt. Nya gamla Bounty. Ja, nya gamla Bounty. Vill... Ja. gamla Captain Bly han är nog inte med ombord. Alltså, inte... Ja, ja. Vad heter han, Fletcher Christian? Vad heter han? Som... Ah, Christian. Ja, Christian. Som Marlon Brando spelade. Det vet jag inte. Mm. Jo, det heter han. Ah. han heter jo, jo men Marlon Brando. Jag vet ju att han är skådespelare. Bounty, ja. mm. Kan man säga. De jagar ju efter dem där. Det var inte läge att göra uppror då mot de ostinska kompanierna. Mm. kommer en båt till där som ser ut som Vasa, akterspegeln på. Mm. Mm. Det är lite konstigt också den där båten. dyker upp tillbaka, går tillbaka. Det känns som att det är något viktigt med den här båten också. Ja, Batavia. Ja, but... ja, det... Mm. Det ja Du är inte den än? Nej, nej, nej. Ja, ja, det, den, ja, det är den du pratar om? Ja, det är den jag pratar om. Och Idag skulle ju Ukraina röstat om Zelenskyjs framtid och, och vi, vill ju gärna, vi, vi förstår inte riktigt hur den här krigsförklaringen då, hur, hur den ja. ser ut alltså. Vi, vi, är det då alltså det här, Eh, lagstiftande organet som ha, har då beslutat att man är i krig. för Det måste ju finnas en sån. Alltså, det är inte upp till mm. Zelenski själv att förklara krig under inga omständigheter. Uh, uh. Men det är ju inte bara det som är oklart, det är ju även oklart egentligen om Ukraina finns som självständigt land det är ju juridiskt. Det är ja, man kan, ja. In, till, man kan man behöver in, till och med inte gå så långt. Man kan ju Gå ända bak till det här 2014 av Majdan där så kan man konstatera mm. att Jan Janukovic var väl ändå folkvald om jag har förstått saken rätt. Det var han ja. och det var en kupp. Och hur gick det till då rent rättsligt? Mm. Mm. Med, med det här maktövertagandet? Carl Bildt har ju sin version av det där men jag är inte sådär äh, jävla hundra säker på att den är med sanningen och överensstämmande för någon egentligen, utom möjligtvis Carl Bildt. Mm. Mm. Han har sin högst egen personliga version. Utav... Ja, men så blev han ju faktiskt nästan premiärminister också. I alla fall blev han ju då... Han det... blev ju föreslagen i alla fall. Ja, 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 se... Det tog han säkert ja, se... som en fjärde. <laughs> ja, Jatsenjuk se... ja, tyckte det vore en bra idé. Jag är inte övertygad mm. om Carl Bildt tyckte det så var så jävla lyckat. Så det, kände, mm. det, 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 det kändes sådär. Och, och inte utan att man jag kunde inte låta bli att göra mig lust över det där heller, redan vid den tiden. Var det var jättekonstigt. Nej, ja, sådär alltså. Det beror det när det Ja, Ja, precis. Alltså. Och, och, det är bara 15 procent av befolkningen, enligt i alla fall, som tycker att landet borde rösta nu. Konstitutionen då, som säger att, alltså det är vad man ska säga egentligen? Ja, enligt artikeln här ja, så säger ja, ju Ukrainas ja. konstitution att ja. är det krig så ska inga val hållas. Ja, det Ja, så. Det, det, egentligen så är det ju så här nu att, att och, och, och är de i krig så finns det en krigsförklaring, annars är de inte i krig. Mm. Utan då är det något annat. Ja, det är en konflikt konflikten något slår kanske, men inget krig i så fall. Ja, nej, det är de inte. Det är inte så. Mm. Och, och då kan man ju då hävda att Ryssland har men, men eh, om man nu kör den bogen så kan man vara helt säker på en sak till. Det är att de som har varit inne där och tassat först och så vidare. Eh, det var nog inte nödvändigtvis några. De var inte mer eh, franska reguljära förband än vad Främlingslegionen är. Eller om ni förstår liknelsen. Alltså. Mm. Och om om ja, Frankrike skickar in Legionen så är det inte det reguljär fransk trupp. Alltså. Och, och det, ju, det, fann, det fanns väl någon sån här Wagneranslutning, eller anstrykning på det här tror jag, för mig. Mm. I alla fall i början där. Ja, yes. mm. ja det där verkar ju jättekonstigt. Ja, men det verkar ju faktiskt som att de tar tåg i lite grann borta i Ukraina också. De är just det med Majdan, det mm. de kommer fram till att nej, ryssarna var nog inte så inblandade. Det ja. kom ja, de kommer fram till själva. Ja. Och... Mm, med nazister och något sånt. Mm. Och ett maktvakuum nu under övergångsperioden, eller, om man röstar så här, så skulle kunna utgöra ett hot mot eh, militärens ledning och statens funktion, säger soldaten. Och inte Alexander då naturligtvis, gå eh, utan, utan Oleksand. Alltså, Olle, ja, Olle liksom. Mm. Hålla. Ja. ja, det där är, är ju liksom lite, äh. lite så där, och, och, ja, Ryska medier de håller på som de gör. och Jag vet inte faktiskt. Dum dag hela veckan, Susanna Popova. SVD ledare det, det är ju inte någonting. Jag tycker som... det är lite roligt att hon heter Popova i alla fall. Och Ja, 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 och Två av tre är för sjuka för att lumpen och det är så här äh, jättedumt och dåligt allting och det är helt mm. idiotiskt det här. Och, och... Ja men det är det ju. Jag, jag, jag menar ju. Två mm. tredjedelar av befolkningen, eller av de som är lämpliga för militär, inte är inte ja, lämpliga ja. på grund av sjukdom. Det är precis som hon skriver här. Ja, hur, vad, ska, vad kommer de att kosta samhället i framtiden om de redan är så sjuka? Ja. Är det där skit? Va, va vad är det för jävla samhälle. Det är ju så när statsministern åker till Sundsvall på, med, med insatsstyrkan för socialtjänster och tar med så sig... prata social... med en skolklass. Ja, och inte bara det. och Det han pratar med, med socialtjänsten om då, det är de som den här, just den socialtjänsten som tycker det är så jobbigt när, när pundarna står utanför och drar linor på deras fönsterbläck till tjänsterummet. Det är alltså mm. det de ska se till att det inte behöver förekomma i Sundsvall utan att folk mår bra. Och, och... Mm, ja. Det, det är lite det stuket här nu alltså. Det, det måste till en rätt stark optik alltså. Ja, och det här är redan rätt så stark optik faktiskt i Svenska ja. Dagbladet. En sån här kort ja. och ja. koncentrerad artikel. Ja. Nu har vi gått igenom stilla veckan, alltså det var förra veckan. Och tycker tyvärr att den lutat mer åt, mot dumma veckan. Ja, Nej, det är inte utan att vi, vi, vi sätter G på den i alla fall, eller G plus kanske. Mm. Ja. Och Rysslands president Putin eh, ja, förbjöd då, så att säga, eh, könsbytes eller könskorrigeringar och <coughs> hormonterapi i Ryssland i den meningen. Då. Mm. Och Det är samtidigt som Joe Biden deklarerar då Easter Sunday. Det, säga, det heter Easter Friday också, det kan hitta båda. Tal, det är mera talspråk. Det, det heter long friday. Nej, det står på... Eller good, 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 friday. good, friday, good, men det good så, friday. Det är mera talspråk på med Easter Friday. He, he, hela den här Easter-grejen då i alla fall. Easter Sunday det var igår alltså. Och, och det, det, det är, ja. Det är synliggöra-dagen av Transgender Alltså. Ja, Hela I... påskhelgen skulle man vara Transgender. Alltså, jag ja. förmodar att det är alla regnbågsfärger i påsken som gör att de tyckte det var lämpligt. Ja, precis. Alltså. Eller om det kan ha något med optik att göra. Jag, vet ja. Ja, jag nu... tror i alla fall inte att den blir mer populär. Det. Mm. Nu kommer det i alla fall Vasas akterspegel där och det är samma år också. Mm. Är byggd. Och Dessutom mm. så såg jag att du i, i någon annan tråd om det här, jag delar den här först då. Och, och sen var det någon som delade den. Här, och så... Tog, så var det du som tog upp då det här med, med holländska eh, kompani på den verksamheten? Eller var det inte det du? Gjorde? Jo, det är, det, alltså, det är ju en länk i den här du har delat som går till ja, vi ska ta ja, och, det. det och, där stod det här liksom. Va? Ja. Ja, ja, ja. Och, menar, och det, det här är ju alltså då 1622 mm -hmm. som det här etableras. Det ja. holländska. Ja, ja, ja. Ja. Och när är det de skapar länder? Som vi känner idag. 1648. Ja det är det va. Västfalska mm. mm. freden. Mm. Ja, och så står det så här alltså att uh, det här hade alltså, de hade alltså uh, makt nog att uh, föra krig. Mm. Uh, fängsla och avrätta dömda människor som de dömde själva. Då, mm. Alltså. Mm. Förhandla avtal. Mm. slå mynt mm. och etablera, etablera kolonier. Mm. Det vill säga allting som sedan länder fick lov att göra samtidigt som dessa mm. företag försvann. Ja. Lite skepnad kan man säga. Det där är ja. grunden som våra länder står på. Ja. Och det är fortsatt företag som driver skiten. Och ställer bara upp en, en mm. med länder och lite, så fick, mm. lite politik på vägen och höger och vänster. Och, Ja. Och det är alltid, hela tiden har det varit ekonomin i mm. botten. Ahlberg tog fasta på det, som sagt byggt samma år som regalskeppet Vasa Kantra mm. och, och sjönk. Dessutom väldigt lik Vasa, akterspegel och former närmast identiska och men i mindre skala. Milt sagt lite speciellt, Jag är inte konstigt? Mm. Ja. Och du, en annan, alltså, jag kollar måtten på henne, hon, var, hon är 55 meter lång och 10 meter bred ungefär. Mm. Hon är ungefär lika stor som den minsta båten jag har seglat på. Hon nästa 500-tal. På den båten var vi, enligt var vi fyra, men kockan hon var ihop med, med skepparen som ägde båten. Så hon var, hon var i land för det mesta. Hon var tyska, bodde i Lübeck. Så vi var tre man ombord. Som körde den båten. Ja. Vet du hur många de var på den här? Ja, vad ska jag säga? Någonstans mellan 30-40-45 och 40, 45 då. 341 stycken. Bara? Det är som man undrar hur fan fick de plats ens? Mm. <laughs> 341 där. 1628. Ja shit alltså. Mm. Jag vet att de var sådär alltså, jättemånga på Amerigo Vespucci Skolfartyget i italienska och, och, och det var liksom, så jag, då gick jag runt med tumstocken nästan När och tittade på min farsa. Mm. Och undrade vad fan, sover de ens? Liksom. Ja, ja. Det är hängkorg jag, häng jag förmodar i och för sig. Ja, jag förmodar att alla klättrar nog inte i ryggen om man säger så. Här så de här. Det var många militärer med kanoner och skit. Och allt. Ja, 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 ja. Men ändå fan, över tre, nästan 350 personer. Ja. Om man räknar luckorna som de på, på, på sidan på den här då. Då kan man säga att det är 3, 6, 9, säg att det är tio då. Och, och sen har du två i, i bakåt då, och två framåt. Då. Ja, Så du har väl ett 30-tal kanoner. Då. Och sen har du väl tre eller fyra i servisen på varje. Då. Så, där, så det drar ju väg alltså. Ja, ja det drar det iväg. Och sen har du då dessutom se vad det då, 1108 kvadratmeter seger. Ja, det är en bit också. Eller 1180 kvadratmeter ja, segel. Ja, ja. Och riggen är alltså 21 kilometer. Över två mil tamp om du drar i. Det krävs ju en hampa för det. det så, Såna jävla sköna som inte river alls den där hampan. Ja mm. fy fan alltså. Ja, ja det, det är bättre än Atlas-trossan. Ja. Ja, ja. Så är det. Men man undrar ju också, liksom, de måste ju äta också gubbarna. Det är, ja, var ja, inte, man, inte så, de åt nog. De, ja, de led nog inte med övervikt, det tror jag. Nej, så, så är det <laughs> helt garanterat. Där vågar jag påstå att du har någon form av uh, uh, associationsdeviation helt enkelt. Nej, du, var, som nej, ni, nej, som nej. ni åt i handelsflottan på din tid och som de åt på den tiden i, i den militära verksamheten. Oh, mycket oh, oh, mycket oh, still oh, och oh, hänglås oh, på kylskåp. Okej, förlåt. Pass. Ja, men då så. Alltså. Det mm. har som skogsindustrin är i blåsväder och dokumentärer botar ah, shoppingsuget när det gäller Ikea då, i vart fall. Mm. Nu kommer ja. ju den kom dokumentären vi hade uppe den för ett par veckor sedan. Nu kommer reaktionerna. här. Det, mm. det är ju lite ja. sådär. Hur ja. ska man säga? Undrar om SCA är på tapeten i samband med det, för de skövlar väl ingen skog? Inte än, mm. men det kommer. Ja, jag tycker det börjar se lite glest ut där på Töva-terminalen. Det är så? Nej, det är fan inte. Det är fortfarande fullt med pinnar här. Okay. Ja, det tog nog ett tåg innan de igenom det. Ja, Ja faktiskt. Och Jag skrev en tänk om då med anledning av vad som man skrivits i ryska medier då. I, i eh, ja, eller vad som st står i, i Omni. Stod det också, så här. Tänk om presidentval skulle hållas i Ukraina igår då alltså. Och Zaluzjnin var ju före i omröstningen men han blev förvisad till England. Och, eh, från och med idag då är kanske Zelenskyj inte eh, laglig, han är kanske olaglig. Ja. Frågan är om man inte varit i, det alls. Ja ja ja, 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 men, men tagit, nu, nu, nu har han inte ens liksom... Ja, och, och, och Ukraina kommer alltså stå utan ägare då, då men, men det är väl bara tillfället i så fall. kan vi väl gissa på i alla fall. Det kommer Ukraina lämnas utan president alltså, idag. Ja, då är det en mörk dag för, för Zelensky. Tänk om Zelenskyjs officiella mandat som Ukrainas president går ut idag, varefter hans status inte längre kommer att vara legitim. Alltså. Tänk om Zelensky ja, det är försöker går. med all sin kraft att bibehålla maktens tyglar i sina händer och därför organiserar den här som håller på med tänker man utvecklas ja. till en diktator. Aha. Ja, den 14 maj upphör väl undantagstillståndet i Ukraina och alla Zelenskis beslut, eh, inklusive dess förlängningar, kommer i så fall att bli ogiltiga från och med nu. Alltså. Hur är det med den där nationalisten då som snackar om att flytta? Kommer du ihåg mm, det är ja. Majs maj, han. Och det är ju dessutom lustigt nog den årstiden, ja då borde det ha torkat upp tillräckligt där borta. För ja det just det. Ja. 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 Om det inte blir några väderkatastrofer. Eller ja. Anom an Anomaliter. Ja. Det vet man ja konstigt i alla fall. Mm. Ja och, och Elon Musk han uttrycker sig om Ukraina också och, och påstår då att de kommer då förlora tillgången eller tillträdet eller tillgången då till eh, Svarta havet om den här eh, konflikten fortsätter. Ja, det är högst tror jag. Mm. Ja, Då blir det ju jättesvårt med främlingslegionen, den franska och makaronen vill inte ha främlingslegionen på hemmaplan. Det tycks mm. flera ha kommit på nu. Ja. Och, han, och han har nog kommit på att han kan inte flyga inom till Ukraina. Nej, <laughs> det, det vet han. <laughs> <laughs> Så. Ja. Det skulle inte jag gå med på ens om jag var främlingslegionär och hade valt det dåliga valet. det är kanske ingen val. Så, så ja. är det också faktiskt. Det hade blivit ja. lite ordvägande. Ja. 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 Det, det är ett så jävla mycket bättre att åka båt heller, alltså, men det är något så. bättre kanske möjligen. Mm. Ja. Det är klart att underrättelsetjänsten håller reda på de där. Alltså det, det, ja. det får vi hoppas. Det är... ja. Ja. Annars känns det tjänstefel. Så är det. ja och det kom upp i mitt flöde då, det här med när Nato säger nej då till ja Sovjetunionen mm. och går med i Nato. Ja, 1954 alltså. Ja. Och de svarar ju rätt upp och ner att mm. It contradicts the very principles of which the defense System and Security of Western States depend. Med andra ord det är det militärindustriella komplexet, komplexet är helt jävla ointresserat av något sådant. Ja. Nej, det ska finnas en fiende. Ja, så är det ju. 54, det är 70 år sedan. Ja. Det är kanske tid för folk att begripa det där nu. Kan ja, det vet ha. man ju inte. Det kan man inte vara säker på. Hör du? Nej. Men man kan tycka det i alla fall. Ja, jag tycker det. Ja. Bashar al assad han tycker också ja. en massa saker. Och inte ja. minst om den djupa staten i väst. Ja, utan att nämna den djupa ja. staterna. Så förklarar ja. han lägger det till. Ja. Och han gör det med den äran, tycker jag. Det där det är. Mm. Presidenten, är som presidenten är som direktör i företag, inte ägare alltså. Utan de, mm. de fattar inte beslut om företag företaget ska göra egentligen. Mm. Nej. De, ser, de, de är tillsagda de är, vad de ska utföra. För de dem. är liksom driftschefer, helt enkelt. Mm. Ja. Det heter väl Chief Executive Officer. Va? Så är det Ja. Och även om länder nu inte är företag, de är inte registrerade som företag, hur mycket folk gärna, gärna vill tro det, så mm. drivs de som företag naturligtvis. Ja. ja men det, det, det finns inte ens något alternativ i det här systemet. Mm. Hela systemet bygger på att allting drivs som företag och ska gå med vinst, på andras bekostnad. Mm. Ja. Och Peter Wolodarski han är i farten alltså. Trump sniffar sig fram till sekten i Waco. Förstår ni vad som pågår? Jag vet inte vad man ska säga om det där. Det är ju liksom... lite Ja, Ja, faktiskt. Samtidigt får man väl oklahoma bombarna också. Får man väl säga. Ja, Oh, oh. Han klagar naturligtvis för Donald Trump då han är mycket missnöjd med tillhörigheten. Det hade sett en... jävligt konstigt ja, ut om han inte gjorde nej, det. Nej, alltså. nej, nej precis. Alltså. Och oh. ja, faktiskt. Han börjar ju eko där alltså. Ja. Lite konstigt så alltså, I och hörde åskådarna musiken medan de kunde se Trump på scen med handen på hjärtat i bakgrunden viskades samtidigt, visades samtidigt bilder från kravallerna i Kapitolium. Eh, om en politiker i USA eller Europa för 15 år sedan hade sagt vad Donald Trump sa eller valt motsvarande symboliskt laddade plats för sitt extrema budskap, då hade alla varningsklockor ringt. I sitt tal försvarar Trump inte bara upprors man, men han gav sig på de rättsvårdande myndigheterna som utreder honom i flera fall med hårdast möjliga retorik. Den tidigare presidenten deklarerar att de kriminella och skurkarna som korrumperar vårt rättssystem kommer att besegras, förlöjligas alltså, och totalt vanäras. Och, om nu inte Peter Wolodarski är med på båten i det här som vi ändå hoppas. Så är det bara att beklaga honom. Då är det bara att beklaga honom alltså. Då ligger han fan dåligt ah, i. Ja. Ja, han fortsatte i sju år har ni och jag tagit oss an de korrupta, ruttna och fördjugna krafter som försöker förstöra Amerika. 2024 är det slutliga slaget. Om en politiker i USA eller Europa för 15 år sedan hade sagt vad Donald Trump sa eller valt motsvarande symboliskt laddade plats. Alltså. Ja, då hade alla varningsklockor ringt. Då. Ja. Okay. Och, och politikern i fråga hade gjort sig omöjlig Hen hade snabbt börjats bort från varje etablerad partis plattform. Ja, det är ju klart, alltså, för de är ju där för att skydda det här. Kandidaterna hade möjligen trampat vidare i samhällets dike för sig själv. 2024 är sannolikheten ganska stor att denna person väljs till USAs nästa president. Det säger det mesta av vår tid och hur mycket som förändrats. Waco-mötet blir inte ens en definierande nyhet eller en betydande debattfråga. Sammankomsten passerar som vardag under Trump-eran. Proportionerna är förryckta, stort har blivit litet. Våra känslospröt reagerar inte på samma sätt som för Nej, vet du vad Peter? Det kan ju vara så att vi har varit lite vilseledda trots allt alltså. I ja. denna intellektuella dimma. Ja, det kan man väl säga att det fortfarande är på många håll i alla fall. Som även får, normal... på ja, faktiskt, som även får normalt klartänkande personer att springa vilse ångar Trump på i sin kampanj precis som förväntat, eller så får vi höra att de etablerade medierna fultolkar Trump som om allt han säger och gör inte sker i verkligheten eller att demokra aldrig Nå, demokraterna är ungefär lika goda kålsupare. Ett slags spegelbild av republikanerna. Vänstern i USA förgiftar nämligen sin länge landets politiska kultur i en ocean av woke och cancellering. Eh, av misshagliga lyder argument alltså då. Mm. I denna intellektuella dimma. Ja, konstigt allt det här. Hörde. Faktiskt. Det konstigt, ja. Ja. Och, ja. Det är konstigt. Orkar man bara lyssna det är det inte svårt att uppfatta Trumps agenda som är mer radikal än tidigare. Han hotar rättsapparatens företrädare. Han förbereder USA på utrensningar <här> i den djupa staten. Han, han ja, suggererar fram våld vid en valförlust. Och alarmerande för oss i Europa, Trump har helt öppet uppmuntrat Putin att efter invasionen av Ukraina ge sig på fler. Ryssland får enligt Putin gärna göra vad fan man vill mot NATO-länder som inte betalar tillräckligt för sitt försvar. Det är drygt ett halvår kvar till det amerikanska presidentvalet. Det vore fint att kunna säga att USA står för inför en spännande valrörelse, som det ska bli kul att följa. Sanningen är den omvända. Nej. Det är precis så det är. Ja, det här är ett skrämmande val med hög risk ja. att leda mot olycka. Europa bör förbereda sig på storm och hoppas på novembervärme. Ja. Så alltså, vi förbereder oss för storm också? Okay. Mm. Ja det kan man fråga sig. Jättekonstigt ju. Mm. Ja och Zelenskyj avskedar, avskedar alltså flera tjänstemän i sin närhet. Det är ju jättemärkligt alltså. Konstigt. Väldigt konstigt alltså. Ja. Ja, topprådgivare och, ja, ja jätteverkligt. Ja, ja. Mm. ja det skulle ju se för illa ut alltså om man kickar folk på för att klaga ja. sig fast vid makten så här. Efter att ha ja. Och då har vi lagkrans där, unga måste vilja försvara Sverige. Jag ja, vet Och inte. är det det för en gök? kan hålla på länge eller? Det ja, en... ja, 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 visst, alltså. det, det var ju en... ja, ja mm. Ja han, han var ju vapenvägrare naturligtvis och, och deklarerade högtidligt en pacifistisk hållning och det är han inte stolt över det. men Kriget kändes på den tiden avlägset och när det går, blir verklighet så här då, ja, då är det något annat. Alltså. Och Då kan han skicka sina ungar nu då. Ja Nå, precis. Alltså, jag vet inte. Jävla ljud. Ja. Vad ja. har jag med makthavarnas vansinne att göra tyckte han? Ingenting tyckte han då i alla fall. Ja, Har vi inte tillräckligt motiverade värnpliktiga mm. så står vi oss ju ändå slätt alltså. Ja, konstigt alltså. Putin angriper bara inte, ett land, inte bara ett land i Ukraina. Han förstör livet för miljontals människor som inte gjort honom ett dugg. Alltså. Vad en grovt kriminell gör mot en enskild gör Putin mot en helt folk. Det är ett banditdåd av sån dignitet att det ställer alla våra instinkter på ända. Ja, det kanske är så att de här instinkterna är skeva på något sätt. Skeva, minstans. och felriktade. Mm. Ja. Formaterade som de är helt jävla grova. Ja. Mm, ja det kan man säga. Ja, jag man kan undrar man... vad den här David Lagercrantz har hittat på för att få skriva det här. ja Ja det är jättekonstigt alltså. Mm. Ja. Jag, jag, jag blev närmast chockad när jag såg siffrorna av 107 000 människor som kallas sig munslivs64% inte kvalificerade alltså. Jättekonstigt. Diagnoser, allergier, skador men allra främst psykisk ohälsa och ångest, depressioner. Ja, jag vet inte om, om de här ångest och depressionen kanske beror på att verkligheten tränger sig på. Gör sig påmind på något vis. Man kan väl säga så här... Det är det, de, men också, dels också att de uppmuntrar det här jävla landet att vårda sina di diagnoser. Ja, men... Ja, visst, men man kan tänka så här också. De primitiva drifterna är ju till för att vi ska kunna existera. Alltså det, det är helt eh, säkert så att eh, Sexualdriften krävs för att människan ska överleva. Människan som individ behöver förmodligen äta för att överleva och förmodligen sova också. Sådana där grejer. Men så kan man ju säga så här, det, det går ju en gräns också någonstans. För hur mycket man kan äta, hur mycket kan man sova och hur mycket sex är egentligen hälsosamt. Mm. Ja, och så vidare. Mm. Och det, det här blir ju liksom... Och när inte intellekt, intellektet klarar av att hantera de primitiva känslorna, alltså, att, att sätta relevanta gränser för mm. vad som kan anses mynna ut i en tanke som innebär långsiktig hållbarhet. För det här är ju ingenting som spelar någon roll för bara en individ, ensam. Mm. Ja, men då kan man ju äta där, och man, men sex blir det inte tal om eftersom, och fortplantning blir det inte heller tal om. Nej. Om man inte är minst två i alla fall. Så är det ju faktiskt. Ja. Så, mm. så det här måste man ju liksom väga in i konceptet. Det här, här med att vad är de primitiva känslorna? känslorna? I vilken utsträckning ska de tillåtas ska de dominera roliga, liksom? ö, ö, över mm. horisonten? Det är ju det där och, och det är intellektet som ska begränsa dem och se till att det här blir då kompatibelt, alltså att det kan interagera med andra individer, utan att inskränka deras liknande, lika förutsättningar. Mm. Det är ju så liksom. Ja. Och vad, vad, vad han håller på med i sina tankar i det här, jag vet inte om det här är någon form av varudeklaration över panikångest eller vad fan det är frågan om. Alltså. Som jag sa, jag undrar vad han har gjort för att behöva skriva så här. Det har, det ser ut och, så med, och, och som vanligt, tror han verkligen på det han skriver, så är jag beklagad. Låt mig vara den första att beklaga. Ja. Det och spelar ja. ingen roll hur mycket vi rustar upp. Har vi inte tillräckligt med motiverade värnpliktiga står vars oss ändå slätt. Och uppenbart måste något göras. Kristina Malm talar i högre om att kräva in intyg, verifikationer för ungdomarna. Själv tror jag alltid, som alltid, på kommunikation, berättelsens kraft. Ja, jag vet inte, jättekonstigt alltså. Eh, verkligen mm. konstigt. alltså. Eh, på vårt landställe i finska skärgården hänger den klassiska affischen från 40, eh, ”Finlands sak din, kom med i frivillkoren”. Affischen visar två män som står till varandra med blå bakgrund, med beslutsamma och vänliga blickar. Affischen har fortfarande en mäktig effekt på mig. Det väcker en sån känsla av broderskap att jag utan vidare kan förstå att den hjälpte till att rekrytera svenskar till vinterkriget. Din dumma jävel. Du verkar inte ens fatta vad vinterkriget var för någonting. Den ena oh, oh. tecken väcker känslor hos mig också. Det är inte som känslor som han beskriver. Va, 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 det är, det, det är kanske det den ska vara ja, men, jag, jag, det vet inte jag. Men, men jag kan säga så här, vad var egentligen Operation Stella Polaris? Vad var det för ja, någonting? vi ja. vet nog inte ans. Nej, jag vet inte det heller faktiskt. Det, ser, det verkar ju inte så. Nej, det verkar verkligen inte så. Ja. Alltså. Ja. Men vi, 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 vi kanske får chansen att fråga honom Ja, vi ska jag faktiskt fråga men. Ja. Och, och man kan väl säga så här när det gäller militärverksamhet så har vi ju uttryckt det vid ett tillfälle, tror jag, en gång, I oktober tror jag det var 23, kanske. så, så mm, sa vi, ju så det, vi att det här med, det här med, med att vi, vi är inte riktigt säkra på att militären ska vara eh, politisk inriktad på det mm. viset. Alltså. Det var 19 oktober. Ja, jag tror det också. Jag har Och, och, och vi är inte helt säker på att rättsväsendet, polisen, kanske inte heller kyrkan rent utav alltså. Nej. Kanske det. Är det. Kanske Nej. Är det. Mm. Jag, jag tror att religionen fyller sin roll faktiskt. Jag tror att den är rent av nödvändig under, om inte överskådlig tid, så väldigt, väldigt lång tid. Det är jag helt mm. säker på. Och jag tror att man ska ge fan i den här jävla Frostensson som har reviderat psalmboken till exempel. Hur, var, var det inget politiskt syfte med det då? Det tror jag det var. Jämnabär, ja, det var varit så. Det tror jag det var. Skulle det inte kunna ha varit det? I det nej helan? det skulle det inte kunna vara. Nej, nej det nej, skulle nej. det faktiskt. Nej. Så är vi klara på den punkten. Ja, var inte, var inte det var inte något med Svenska Akademien också? Någon jävla Frostenson. Bara... Ja just det, var det var något så också. Det mm. Hänger det här ihop tror ni? Ja, jag vet inte ja språk, språkvård. Ja, jag, jag, jag har ingen aning. Har ord med någonting med ja. något att göra? Mm. Mm. Ja. Ja. Och, och, men han, han, han ser en ljusning i mörkret här alltså. Och, och ja... Eh. Det behövs nya berättelser också, eh, till exempel om konsten att spela datorspel eh, som föräldrar så ofta svär åt, kan bli vår superkraftig krig. Framtidens konflikter, och mardrömslika de än ter kommer det i hög grad handla om cyberförsvar och robottränare eh, eh, Det blir allt mer lika just ett krigsspel på datorn och utkämpas också med ord och bilder på sociala medier. De, jag vet inte om han är dum i huvudet eller vad han menar. 80% han, är det va? Ja, ja, ja det, till och med 86% alltså. I, ja, på, vå, just... på våren. Ja, och, men det sjunker till 82 tror jag på höstarna. Så, ah, alltså. ja, så ja. Det kan det vara. Ja, ja, lite, ja. lite flytande. Så. Ja, så. Alltså. Jag tror det. Alltså. Ja. Ja, det här kanske ja. passar de nya ledsna generationen som hand i handske. Sen får vi be, om en, be en bön om att det förblir en lek och en träning. Far åt helvete Putin avslutar han därmed med. Ja, jag vet ja. inte. Nej, vi har en Mariola Lisa R... Flitzmann. Flitzmann. Ingen aning. Skäms herr författare DL. Skulle du offra ditt eget kött och blod för Nato vars medlemskap inte har bestämts av folket? Tänk alltså att den artikeln väckte sådana reaktioner. Det väl konstigt. Ja det var märkligt. Ja det tycker jag absolut. <laughs> det hade Faktiskt. nog inte Lagercrantz ja. väntat sig. Ja, Amerikansk delstat saknar NATOs beskydd förstår du och, och det handlar om Hawaii. Och, och Hawaii Pearl Harbor. Ja, det var ju en konstig historia där du. Det måste vara mm. en strategisk... Men Pearl Harbor, då fanns ju inte NATO. Det... Nej, men man tar det som exempel här alltså. Mm. Och, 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 eh, ja, när, när fördraget antogs så hade USA 49 deltagare och Hawaii tillkom som den, 15 är först 59 omfattas inte av förpliktelserna, alltså paragraf 5, alltså. eller artikel 5. Mm. Nu visar man sig då att om man drar ut det här så, det finns ju liksom i, i analogi med det resonemanget nu, så eh, ja, man, man, man tar upp det här då med, med hemskheterna i, i ja, Pearl Harbor och sånt där i andra sammanhang också. Att, och, jag vet inte. Det dyker vill... upp när man minns anar hade... Ja, då, då gör man nog mm. gällande då på något vis att det här är historien med Taiwan då, och då finns det ju flygbaser där borta till exempel som Guam och såna här grejer. Och, och då, ja, Jättekonstigt ju. Ja. Mm. ja. Det är ju konstigt det där. Och, och Hawaii har ju ingen geografisk kontakt med Nordatlanten och Guam har väl inte det heller jag, vitt jag förstår. Nej. Inte så det är överdrivet mycket, nej, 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 det kan man inte nej. säga faktiskt. Ja, det där är ju lite speciellt. Alltså det, det, ja. och det var i Pearl Harbor det hände där och, och, och det var här som vi blev attackerade, skriver och drogs in i andra världskriget. Det gjorde för övrigt att, att vi hjälpte till att befria Frankrike då. Ja, det är ju, det är ju sant. Det, det är ju klart att det är ju sant, ja, men jag vet inte heller. Alltså. Man kan ja. utveckla det och lägga till lite saker. om man ja. vill också. Det är konstig planering det där. Man bara anföll och sen hade man ingen ja. liksom, uppföljning. Det såg precis ut som bara syftet var bara att dra in. E, e, ja. Mm. Ja. Faktiskt. Och Det var en axelmakt också. Tänk så de hade tillverkat, eller håller på med atombombforskning lika länge som Tyskland sa man i alla fall. Oh, det var ju från 1939. Ja. Tänk att inte kom på sig åt svenskarna och sluta leverera tunga. Det var ju konstigt. Mm, ja och de kan ju inte haft att känna de här grejerna här borta i Japan för det var ju inte han Birkeland och Norskyd och Hydros där. Ja, som man var med och hade tillsammans med... Det fanns inga Wallenberg där borta Nej jag vet inte, det är konstigt alltså. Ja. Mm. Mm. Ja det är ju jättekonstigt alltså. Hur, hur, hur kunde det bli så här alltså? Ja, ja. hur kunde det bli så? Ja, det vet inte vi alltså. Ja. Lakta byråkratin. Det här var en artikel som jag tyckte var konstig, faktiskt. Mm. Ja, vad innebär det egentligen att vara ledare? Vad är ledaruppgiften ägnad att leda till för någonting? Alltså. Ja, när man har fått tillräckligt många människor och leda tillräckligt många andra människor, ja då behövs man inte själv längre i alla fall, så är det ju. Mm. Nej, då behöver man, kan man väl göra något annat då, eller ah, whatever. Liksom? Ja. Det är klart. Och, och det här vet jag inte om den här Erik Slottner har klart för sig, men, men jag kan upplysningsvis säga att det är så det fungerar. Det är att göra sig själv obehövlig i sin absoluta förlängning. Nu ska vi inte räkna med att människan blir fullkomlig på en gång. här för Då blir, vi, då blir vi besvikna. Civilministern, Aha, blir. <laughs> civilministern, i alla fall herr Slottner, kristdemokrat, vill värna skattebetalarnas pengar. I höstas satte han därför igång ett arbete för att se i Sveriges myndigheter kan effektiviseras. Det behövs. Hittills har man nämligen hittat 25 myndigheter som tidigare flugit under radarn. Ja, Riksrevisionen har alltid varit duktiga på många saker, men inte just att hitta fel inom staten. Man har också föreslagit att några pyttemyndigheter ska slås ihop, till exempel Konstnärsnämnden och Kulturrådet. Att minska antalet minimyndigheter skickar en signal till väljarna. Men om slotten menar allvar med att spara pengar börjar stora lägga stor energi på kommunerna, regionerna och stora myndigheter. Problemet är bekant. Lärare leder färre lektioner, läkare träffar färre patienter och poliser håller färre förhör. Istället tvingas de lägga allt fler timmar på att dokumentera sitt arbete och gå på möten. Hur blev det så? Ja, man kan säga att ett korrumperat system med institutionaliserad korruption kommer att bevaka sin egen existens främst. Så är det också, ja. och därför kommer det här att växa. Systemet är inte designat för att få göra sig själv. Nej, så kan man säga. På det, sättet det, har, alltså. det är mm. alltså det, är det omvända mot det naturliga ledarskapet. Mark my words to the letter mm. här alltså. Det är det är precis diametralt omvända. Mm. Det, här är det, det här är självkonserverande och växer, om inte annat mm. så på grund av tillväxtkravet, gentemot mm. det naturliga ledarskapet som minskar och till slut försvinner. När alla klarar av att leda sig själva. Men med det sagt, dit är vi inte riktigt. Det är en utopi. Ja, det, det är, där är vi inte riktigt. Men i alla fall. Nej, det där är en utopi. Och jag menar, ja. det, är, det är ju målet som är... Ja, resan och, och om inte som annat. Är för, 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 för att göra det tydligt kan man säga att vi föds ganska outvecklade. Så och, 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 och där, där, det måste vara ledning någonstans. Alltså, mm. Sådär. Mm. Och, och där kan man säga att när det är nere på familjenivå överlag då, då har man kommit jättelångt. Men, och därför har man också sett till att eh, eliminera funktionen av kärnfamiljen. Det, det är ju liksom det helt ja, helt ja, helt ja. Till slut hänger ungarna mellan ingenting. Ja, mm. De hänger i luften helt enkelt. Ja, ja alltså när du har ett sånt här system och det går ut på kontroll. Då ja, måste du, du härska genom söndring. Ja men då får du söndra. sista du får söndra efter, efter ja. kärnfamiljen det är individen. Nu har vi individer som inte ens vet vilken mm. kön de är. Nu är det färdigt. i går längre. Och I alla fall, när civilministern tvingar kontorsnämnden och kulturrådet att dela på koviator, måste han ta tur med förvaltningskulturen. Eh, ja, mellan 2014 och 2020 skedde 29 i ökning av antalet byråkrater i offentlig sektor. Kärnverksamheten anställda ökade med 8 procent. Ny svensk forskning beskriver hur byråkratiseringen skapade en ond cirkel. Först kom påtryckningar utifrån. Media drev stränga arbetsmiljöregler och politiskt för att hantera trycket anställde myndigheter fler byråkrater. Många av dem var kommunikatörer, projektledare eller strateger. Dessa nya byråkrater tog strid för att just deras frågor var särskilt viktiga. De tog plats i ledningsgrupper och anställde fler tjänstemän att chefa över. Eh, därmed gick pärmbärarna från stöd till styrning. I all välmening dränkte de sina arbetsplatser i utvärderingar, rutiner och policydokument. Byråkratin ökade istället för att minska. Verksamheten tog stryk av detta. Motdraget? Ännu fler kartläggningar och planer klart. Professor Mats Alvesson, en rockstjärna inom organisationsforskningen, har kallat fenomenet för funktionell dumhet. Papperarbete skapar papper. 2000 monetärer, mycket. Ja, papperarbete skapar papperarbete utan att någon ställer frågan hur det gynnar medborgarna. Utvecklingen är svår att bryta. Hela tiden bildas nya universitet som producerar hållbarhetssamordnare och innovationsledare. När civilministern är färdig med att tvinga Konstnärsnämnden och Kulturrådet att dela kopiator måste han kavla upp ärmarna och ta tur med landets förvaltningskultur. Politikernas roll är inte att detaljstyra myndigheterna, däremot måste de ta ansvar och visa ledarskap. Kärnverksamheten behöver tillit och arbetsro fungera. Man kan väl säga så här, det finns inte en enda jävla naturlig ledare inom strukturen. De är per automatik bortsållade. Det krävs med tiden för att inte det här ska haverera. Ja. Som ansvarig för kommuner och regioner bör när använda statsbidragen som morot och piska istället för att öronmärka pengar för särskilda projekt, vilket i sig skapar byråkrati, bör han helt enkelt kräva att andelen byråkrater minskas på sikt ner till millennieskiftesnivåer. När övriga ministrar skriver nästa års regleringsbrev bör de ställa samma krav på de stora statliga myndigheterna. Ja, då, då kan skattebetalarnas pengar värnas. På allvar och, och som sagt det är inte det det här handlar om. Mm. Det, det, det har aldrig varit, det det, och varit kommer... det, det, det. det är liksom inte modellen. Jag menar, titta hur många människor i den svenska riksdagen som egentligen har skapat en rörelse eller ens ett företag alltså. Från grunden som har växt till någonting annat. Det är ju rena tjänstemän i bästa fall alltså. I bästa fall. Ja. I bästa fall ja. Mm. Det är rena jävla lekstugan och ingenting annat. Och ja. Bara hänger Tjärn och Postverket allihop. Ingen av oss skulle få bli medlem. <laughs> nej. nej, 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 precis. Ja. Men, ja. Vad fan ska man, jag med en sån här artikel i Stockholmsbyråkratins hemland. Ja, nej, det är vad det är. Ja, ja påven mår dåligt i alla fall och, och det där med påven är konstigt. Och det är konstigt med katolicismen och det ja, det 266 påvar har det suttit och, ja. Jag vet inte vad man ska säga här. Nej, man kan Katolska kyrkans historia är ju som den är. Mm, men, mm. Att, att någon kan falla för det där är för mig obegripligt. Mm. Alltså, med det sagt så måste det finnas utrymme för religionen. Alla människor ja, ja. klarar inte ja. av att, ja, de klarar ja, jämst med järskorn att överleva dagen. men och mm. Något vidare ledarskap klarar de inte längre av att utveckla på sina avkomma. Mm för att avkomman ska komma bättre rustad till framtiden än vad individen själv gjorde. Det, det har liksom gått baklänges och det speglas också naturligtvis att de materiella förutsättningarna blir också sämre nu. För annars hade de tagit bakut mot det här systemet för länge sedan, mm. men det fattar de inte heller. Så det, det är lite sådär, Men nu är det ju tider för upplysning, mm. det är Nu mm. vidare ledning och upplysning. Det är bara så. Det är fantastiska tider och ja, UD-mörkade, pinsamma mejlen, är det svårt att förstå. Utrikesdepartementet är ju liksom lekstugan framför andra och vi har väl kommit en tredjedel ungefär av, av allting. I Häromdagen då var det ryska fiaskoplanen det i alla fall rullade in i golfbilar. Det var, ja, jag vet inte vad man ska säga. Den, oh, den, äh, den, äh, den yngste sonen höll på att dö alltså. Vad, vad är det för dumheter? Man kan ja. säga nu, att alltså, nu, nu är det optik för de patologiska. Och ja. det, det är ju ganska bortkastat. Blir ja. det patologiskt så är det. Ja, men lite det... så. Ja. Ja. Oh. ja, jag vet inte vad, vad man ska säga. Jag, alltså. jag tyckte ja. det var illa med, med chip ifrån ja, men, ja. ja. Som sagt, Jag är en advokat. En trevlig melodit till den texten. var ju Nej. Fantastiskt. Alltså. Och sen naturligtvis Ove Norberg la upp en bild på greve Malcolm. Ni är advokat. i er yrkeskår är en sorts parasiter på, på samhället. samhället. <laughs> ja. ja, vad ska vi säga mm. alltså. Mm. Det kan man väl hålla med om. mångt och mycket. Ja, men det kan man väl göra. No, also, mm. Det har jag inga problem ja, Det kan man göra. Det är och sen kan vi nämna lite kort också att Ryssland kräver ju nu att få folk utlämnade då. Ja. Ukraina. ja. De säger att de har bevis på finansiell finansiering. Ja. De ja. Det ja det är faktiskt det, alltså. Och, och Zelenskyj försöker med någon form av i utpressning men det där är ju liksom Ja, det där är väl mer eller mindre överspelat ju nu. Alltså det som man tycker. Det var ju flera dygn sedan. Så det, det... <laughs> ja, exakt. <laughs> det var ju för fan över två dygn sedan. Det är ja, ja I lördags var det den här filmen också, det där klippet med, med den här äh, travesteringen på en ryska. Där som är nära <laughs> mot, ja, konstigt alltså. Någon slags mm, mel mellogrej där med röda pälsmössan och röda pälsen. Ja, ja, den där jag såg. Ja. Ah. Mm. Ah. Mm. Och unga missbrukar aktier stora risker, jag vet inte fan Conny. Alltså. Ja, jag vet, det. Ah. Mm. Ah, jag vet och inte. Hör det. en massa konstiga ljud så är det min fru här som håller på. Ja, vi Ja. Ja, eh, Ja, jag vet inte. Så där, alltså eh, Koldioxiddammsugaren som får byggas i Stockholm, jag undrar om inte den innehåller någonting redan ja. Så kan det också vara, men bara själva idén. Vänta nu, koldioxid ja. det är det som får saker och ting växa på planeten. Ja. Den ska vi suga ut ur ja. atmosfären. Ja Okej. Okay. Ja den som håller med om det har jag inget att säga till. Då får de hålla med om det. Då men det alltså så. Med. Ja, faktiskt alltså. Och Serbien blir inbjuden till att delta i -mötet ja. I mötet 24. Och Venezuela kastar ut FNs människorättsorgan. Tänk alltså. Ja. Och, och naturligtvis Ranstorp där. Ja, Sverige kommer att vara terrormål under lång tid. Ja. ja men det handlar de uppe sist då. Ja. Vi pratade om det sist, ja, även dansgolvet. Ja, mm. ja nej, men det är fantastiskt. Ja, det är det. Ny det är vecka är igång någonting. och det händer ingenting. Nej. nej, exakt. Vad ska vi göra? Liksom? Oh. Måtte, det <laughs> snart, alltså. oh, måtte det hända något snart. Ja, måtte det hända något. Så jag slipper ligga här och rulla tummarna. Och smakarna, ja, precis så. alltså. Exakt. Mm. Kära mm. vänner, fantastiskt att få göra det här tillsammans med er och mm. eh, från oss till er alla en fortsatt glad påsk. Och vi hörs senast på onsdag. Yeah, är det är så det är. Trevlig kväll. Ja, tack ska ni ha.